Hej och varmt välkommen till den här kvällen här på Vision Sverige. Jag heter Irene och kommer vara programledare den här kvällen. Och vi har med oss två härliga gäster också den här kvällen som heter Jonathan Fransson och Per Asrang. Och när jag förberedde mig för den här kvällen så kände jag att vi ska prata om den heliga ande. Så det kommer bli en väldigt spännande kväll tror jag ikväll. Om du nu tittar från olika delar av Sverige och är inne på Facebook så är det bara att skriva i kommentarsraden varifrån du tittar. Så ska vi heja lite på dig sen. Jag ser att vissa har börjat logga in och vissa börjar nog skriva här snart också. Du är så välkommen. Under kvällen kommer vi också att be för böneämnen. Så om du har ett böneämne, skriv på Facebook eller skriv på sms. Det står nere på skärmen hur man gör. Du kan också ringa in till oss. Vi har någon som sitter i våran telefon och svarar och är redo att be tillsammans med dig. Jag skulle vilja börja läsa ett par ord om den heliga ande som du säkert känner igen sen innan. Det är ifrån, första är från Johannes 14 och 15. Om ni älskar mig håller ni fast vid mina bud. Och jag ska be fadern och han ska ge er en annan hjälpare som alltid ska vara hos er. Sanningens ande som världen inte kan ta emot. Ty världen ser honom inte och känner honom inte. Ni känner honom eftersom han förblir hos er och ska vara i er. Jag ska inte lämna er faderlösa. Jag ska komma till er. Och sen om vi hoppar till vers 26. Men hjälparen, den heliga ande som fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. Sen hoppar vi till apostlagärningarna 1 och 8. Men när den heliga ande kommer över er ska ni få kraft att bli mina vittnen i Jerusalem, i hela Judeen, Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Och sen om vi går till kapitel 2 i Apostlagärningarna när den heliga ande kom, då står det att de alla var samlade och då kom plötsligt från himlen ett dån som när en våldsam storm drar fram och det fyllde hela huset där de satt. Tungor av eld visade sig för dem och fördelade sig och satte sig på var och en av dem och de uppfylldes alla av den heliga ande och började tala främmande språk allt eftersom anden ingav dem att tala. Och jag tror att vi ska prata om den heliga ande, om olika uttryck som den heliga ande kan ha när han kommer. Men också för att jag tror att vi lever i en speciell tid där en ny andeutgjutelse är på väg över oss. Över de kristna men också för att världen ska nås av evangelium. Så att vi vill prata om det här den här kvällen och vi tror också på att du som tittar ska få ett dop, ett nytt dop i den heliga ande och i eld. Och vi har bett också att vi som sitter här och ni som sitter där hemma ska få bli fylld av den heliga ande och kunna gå ut i hans kraft. Att ni ska få påfyllning och att ni ska också få kanske förnyas i olika gåvor som den heliga ande ger. Eller att du kanske får en ny gåva som den heliga ande vill ge till dig den här kvällen. Så vi ska prata lite runt det här. Jag vill också bara passa på att läsa utifrån Joel 2 och 28. Att det ska ske därefter att jag ska utgjuta min ande över allt kött. Era söner och era döttrar ska profetera, era gamla män ska ha drömmar och era unga män ska se syner. Också över tjänare och tjänarinnor ska jag i de dagarna utgjuta min ande. Och jag ska låta tecken synas på himlen och på jorden, blod, eld och rökpelare. Solen ska vändas i mörker och månen i blod innan Herrens dag kommer, den stora och fruktansvärda. Så det står här att han ska sända, han har ju redan sänt en helig ande till oss. Han sände det till apostlarna här som vi läste om i apostlagärningarna. Det heliga ande kom över dem och de fick kraft att predika evangelium. Men jag tror att en heliga ande vill alltid komma i ett större mått och på nya sätt. Så att vi ska vara öppna den här kvällen för vad han vill göra. Så vi kommer börja nu med att lyssna på en lovsång och bara öppna våra hjärtan för den heliga ande, för vad han vill göra. Jag tänker att jag ska be här en bön också innan vi går till lovsången. Heliga ande, vi bara tackar dig för att du är här den här kvällen.
bara inbjuder dig just nu till varje hem som sitter och tittar, till varje person. Jag inbjuder dig i den här studion just nu. Jag tackar dig för att du redan är här med din närvaro och kraft. Och jag tackar dig för att du ska tala ord in i de som tittar den här kvällen. Att du ska uppliva gåvor, att du ska uppliva hjärtan. Tackar dig heliga ande för din eld som får falla. Jag tackar dig Jesus att du är här den här kvällen och vill möta var och en som tittar. Bara välsignar dig som sitter där just nu. Så vi går över till en sång och så kommer vi få in vår första gäst Jonathan här strax. Amen. Härligt med lovsång. Jag vill bara välkomna er som har kommit in i sändningen nu. Jag ser här att en del har skrivit också i kommentarsfältet varifrån ni tittar. Och Barbro tittar från Östervåla. Välkommen Barbro. Lilian är med från Nässjö. Och Gavdat skriver från Norge. Välkommen Gavdat. Sen har vi Marco också från Finland, säger jag här, som är med. Och en hel del andra. Kul att ni är med oss. Kul att du, just du, tittar. Nu har jag fått in Jonathan här i studion. Ja. Jonathan Fransson. Trevligt. Kul att du är här. Mm. Och du har ju varit här innan. Ja. Några gånger. Ja. Men för de som kanske inte känner igen dig ändå, så får du gärna bara berätta. Vem är du? Var kommer du ifrån? Vad gör du just nu? Och jag älskar att evangelisera. Jag går regelbundet ut och evangeliserar. Jag älskar bön, lovsång. Jag fullföljer just nu en pastorsutbildning. Jag har varit ute och rest och predikat. Och det är sånt som jag bara vill fortsätta och sträcka mig efter. Mm. Det är så. Precis, och du bor i Uppsala? Ja, jag bor i Uppsala. Mm. Så. Precis, härligt. Och du är med här ikväll. Och vi sa det innan att vi skulle prata lite om den heliga ande. Exakt. Ja. Exakt. Och det är ju mycket man kan prata om när det gäller den heliga ande. Väldigt mycket. Men man kanske ska börja med lite personliga möten med den heliga ande, tänker jag. Mm. Har du varit med om något möte med den heliga ande som liksom har varit något som har vänt ditt liv på något sätt? Eller liksom, ja. Alltså, på ett sätt så det här var ett mer stillsamt möte. Mm. Jag var ungefär 19, hade gått ut gymnasiet, satt uppe på övervåningen hos mina föräldrar. Läste en bok om kristna i Kina som förföljdes då. Mm. Och plötsligt bara uppleva hur Gud kommer in i rummet, liksom, eller i vardagsrummet då, där uppe. Och jag blev väldigt berörd. Och jag bara kände så här, Gud, jag vill ta dig på allvar. Mm. Och det tror jag är ett sätt som helige ande berör oss och möter oss. Mm. Det står ju så att han ska överbevisa oss om synd, rättfärdighet och dom. Mm. Så jag kände att jag var tvungen att bara göra mig av med massa saker. Och jag började faktiskt umgås mer med Gud efter den ögonblicket. Började be och prata med honom och så. Så det ser jag som ett väldigt viktigt ögonblick för mig liksom. Han kommer ju som en gentleman ofta. Alltså han ja. Kommer inte med den här fördömelsen som man kan känna. Nej. Att nu, jag gör så mycket fel, jag duger inte. Utan han kommer liksom ofta då och viskar och bara det här. Exakt. Kanske du ska Jajamän. Ändra på. Mm. Och då vill man det ofta. Absolut. När han kommer på det sättet. Liksom. Alltså, ibland kan det vara lite som att man är ödesmättat. Mm. Jag minns för många år sedan, jag var yngre och då var jag på ett möte med Steve Hill från Pensacola. Mm. Och då satt jag där på läktaren på Livets ord och han predikade och man bara kände på insidan hur bara hjärtat bultade liksom, och man bara kände hur Gud bara manade liksom att det här är inte bra. Så, och då bara kände jag att jag måste gå fram här. Mm. Och han är, fast han är god. Mm. Han gör det för att han är god. Han manar till omvändelse. Ja. För att vi ska kunna komma närmare honom. Ja. Och få lära känna honom ännu mer. Absolut. Så det är härligt. Amen. Har du något mer tillfälle som du tänker på? Ja, men det har jag faktiskt. Det var något tillfälle som jag var på ett... Jag hade ropat till Gud om smörjelsen. Mm. Jag tror smörjelsen är något som Gud ger oss som en utrustning för den tjänst han vill att vi ska göra. Mm. Och vet inte hur mycket man pratar om sånt, men det är verkligt. Det är den helige andes utrustning, det är han själv i oss. Och jag menar, man smorde ju kungar förr i tiden till tjänst och så. Även
präster och så. Men då var det, jag hade fått undervisning att man skulle ropa till Gud om smörjelsen. Så jag gick hem, tog en kudde och bara ropade Gud. Gömde dig så att inte grannarna skulle höra. Exakt. Så att jag gjorde det och sen så gick jag till kvällsmötet och då var det Johnny Foglander som predikade. Och jag gick fram efteråt till förbön. Och det var för någonting helt annat. Men sen så gick Remi Höjdahl och gick förbi. Och det bara kändes som en så här tinglande känsla av elektricitet över fingrarna. Och det bara växte sig starkare och starkare i takt med tungotalet faktiskt. Och det tror jag, jag försökte bara, ja men Gud, vad vill du med detta? Men jag tror bara att det är en utrustning för tjänst. Mm. Jag märkte senare när jag varit ute och rest och predikat att menar, Gud kommer ibland superstarkt bara, boff. Mm. Och det är inte vi, det är inte jag, utan det är Gud. Och så. Ja, jag kommer ihåg när jag var mindre och så gick man på vissa möten där det var ganska starka tjänstegåvor, alltså pastorer som kom kanske från andra länder än Sverige, men ibland också från Sverige. Ja. Att det var ju väldigt så här, man hade en väldigt vördnad och det var så spännande. Mm. För man visste att de hade den heliga ande. Ja. Och man tänkte, oj, man ville ha det de hade och man ville ju ofta få förbön. Och så tänkte att, men det det kändes lite omöjligt att kunna leva sådana övernaturliga liv som de Precis. Levde. Så kändes det sen när man var liten. Mm. Men jag har ju förstått att Gud vill ju det för varje kristen. Att Absolut. Vi ska ta emot den heliga ande och att vi ska få leva de här övernaturliga liven tillsammans med honom. Mm. I de olika liv som vi har. För att vi har ju olika liksom, vardag. Mm. Och han vill liksom vara i våran vardag. Yeah. Han vill att vi ska möta honom, ta emot honom på olika sätt. Och liksom, som du tar emot smörjelsen på det område som han vill ge oss. Vi har liksom, det finns ju olika typer av smörjelse. Ja. Och du talar lite om att smörja sig till tjänst. Mm. Hur har du då sett det liksom i ditt liv? Jag vet att du går ut mycket på gatorna. Mm. Du har ett team, evangelisationsteam från lite olika kyrkor som går tillsammans och samlas. Och ni har torgmöten varje lördag på Uppsala. Ja. I Uppsala. Och hur ser du där liksom att den här smörjelsen som du pratar om, att den får genomslag? Jo, ibland får man tänka efter så här. Ja. För jag har ju sett det när man har varit ute och rest, hur bara, ja, men man har predikat, folk kommer fram, man lägger händerna på någon och de bara dimper ner i marken under Guds kraft. Och då kommer Gud över en och man bara ber starkt och man ser också att hur Gud gör ett verk, oftast av någon form av befrielse. Mm. Till förvandling i en människa som man ser liksom, wow, den blir verkligen berörd och förvandlad. Men jag tänker på stan så vet jag, vi gillar ju att predika. Mm. Och jag tror jag också fått det från Gud att göra det. Men då ska man såklart göra det under den heliga andes smörjelse. Man ska gärna ha fått någonting från Gud att säga. Men man märker att när smörjelsen kommer på ett speciellt sätt, då kommer också Guds närvaro över torget eller över platsen man är. Man märker att människor stannar upp och lyssnar. Att de inte annars skulle gjort det. Nej. Och man ser att men, de blir berörda. Det är inte bara mina ord just nu. Utan de här orden som jag talar ut just nu. De inspirerar den heliga ande. Och de går rakt in i dem. Och de gör ett verk som inte jag kan göra. I mig själv. Och när det händer. Då är det väldigt roligt. Ja. Då känner man så här, wow. Nu händer någonting. Och då är det ju liksom genom ordet, alltså Guds ord som predikas och den heliga ande verkar genom ordet då. Exakt. När vi öppnar våran mun. Ja. Hur det förlöses. Absolut. Ja. Det finns ju så många andra sätt. Ja. Absolut. Jo, men precis. Men det är ett av sätten faktiskt. Mm. När man är i smörjelsen och man uppfyller av den heliga ande och man till sjunger ut någonting eller predikar någonting och det förlöser en smörjelse och en Guds närvaro. Som berör hela atmosfären och gör att människor bara möter Gud. Det är väldigt roligt. Ja, men det är jättekul. Jag tänker på fler sätt. Lovsång är ju ett sätt där den heliga ande får röra sig. Förhoppningsvis fritt. Ja. När vi låter honom ta över. Och det står ju om i Bibeln att man ibland satte lovsångarna först. För att de skulle prisa och ära Gud och då skulle Gud utföra striden. Det var ju en strid där i Gamla testamentet. Och det var precis det som hände. Mm. De upphöjde Gud och Gud stred för dem. Precis. Och han kom med sin närvaro också. Mm. Så att, jag har varit med om
många tillfällen när jag, inte när jag själv har lett, det har jag också varit med om, att Gud liksom kommer väldigt starkt och berör människor. Både till helande och sådär. Men jag har också varit med om när jag har varit på vissa möten, när jag själv står och lovsjunger Gud, att jag känner hur Gud kommer in och befriar mig från vissa liksom tyngder, eller specifikt som jag vet, det är liksom flera gånger människofruktan. Att jag har liksom gått in i liksom vad människor tycker och tänker väldigt mycket, att jag bryr mig för mycket om det istället för att bry mig om Gud. Och då har jag känt hur det fysiskt liksom har lyft ifrån mig när jag står och bara prisar Gud. Och det är ju fantastiskt häftigt. Också när han visar, för det är inte alltid man vet vad som händer när man står och sjunger Gud, men ibland så visar han också samtidigt, den helige ande berättar för en att nu är det här som händer. Exakt. Ibland berättar han det genom kanske någon som står på plattformen, eller så kanske man förstår det själv också. Sådär. Jag håller med, verkligen. Jag tänker på det som Jesus säger om att från ett inre så ska det strömmar av levande vatten flöda fram. Johannes 7, 38, 39 där, att det ska strömma fram det här levande vattnet. Och när du kopplar in lovsången med den helige ande, för när du ber i tungor, när du flödar i anden och du följer hans ledning, då är det något helt annat än när du bara i din själ bestämmer dig, nu ska jag sjunga den här sången, och lite mekaniskt. Men, men när du är mjuk och följsam och följer den helige ande som du fast med fisk i vattnet, och känner efter de strömningar och hur han leder dig, då händer något speciellt. Och jag tror också att, men som du säger, då öppnas ju himlen upp, och då kommer Guds närvaro, och då blir man fri. För det kan ibland vara som ett andligt betryck över människor, över en själv. Och det tar ibland lite tid, men när Gud får verka bara, så kan det bara bryta saker och ting. Det är roligt. Och ibland, alltså, man behöver också ge den helige ande utrymme och tid, och det kan ju se ut på olika sätt. Var man befinner sig, han kan ju göra det utanför möten, men ibland, vi tar, ofta så är det ju möten då vi börjar söka honom. Och där behövs det ibland att man stannar upp och inte bara har sina egna agendor. Att det här ska hinnas med, och det här ska göras, och det här ska göras, och det här ska vi säga, och det här ska vi polisa. Precis. Utan att man ibland vågar låta det ta tid, kanske stannar upp helt och bara gör ingenting. Bara liksom söker Gud. Absolut. Har du erfarenhet av det? Ja, absolut. Verkligen. Men det var någonting som jag lärde mig. Jag brukade be väldigt mycket med en god vän. Och han var väldigt, hade mycket uppenbarelse kring det här med lovsång och så. Och vi brukade be, och så brukade han alltid leda oss i lovsång. Och han var väldigt smord och liksom lätt att höra Guds ande, vad det var för lovsång som helige ande ville vi skulle ta upp. Och även fast jag inte kanske förstod det eller hörde, så gjorde han det. Och när vi gav oss hän till det här och bara lät det ta tid, pang bara, så kom ju Guds ande efter ett tag. Jag tror det är lite så här att det som sker när man ber på det sättet, att man följer den helige ande, för det är en andlig strid om det där. Och det kan ske, vara en strid både i det personliga, privata, och också i det stora, församlingen. För att jag tror att när vi gör det, då vill ju fienden på något vis få bort oss från det här flödet, få bort oss från uppmärksamheten mot Gud. Men när vi bara ger oss hän till den helige ande och stänger bort allt annat, då får han en chans att verka liksom, och komma med sin eld över oss. Så jag tror att man bara kan man bara förbli och uppehålla sitt fokus på Gud, då kommer genombrottet. Precis, och det är ju också en sak som jag har förstått på senare år. Att det är något man kan träna upp. Alltså det här fokuset på Gud. På samma sätt som man kan fokusera på, till exempel om du tränar en idrott, eller om du tittar på en film. Eller så. Det är nog ett val man gör. För att ofta får ju tankarna iväg. Alltså när man är inför Gud. Och liksom tankarna vill all möjligt. Man ska planera allt möjligt då, helt plötsligt. Samma sak kanske när man läser Bibeln ibland. Men att då får man liksom ta tillbaka fokuset till Gud hela tiden. Och det kräver lite övning ibland. Det. Och det är inte alltså direkt. Du kan kanske stå en timme i lovsång. Men du kan öva dig. Och liksom, och på det sättet, när vi övar oss, så kan vi också få uppleva mer av Gud och höra liksom hans instruktioner lättare. Så. Men att stilla sin själ. För jag tror det båda är det inre. För Bibeln säger att när vi ber i anden, så får inte vårt sinne ut någonting av det. Och det kan
alltså störa den här liksom intellektuella hjärnan som vill att förstå allting och tänka allting. Mm. Att kunna vara tillfreds med det. Mm. Men det finns också en fiende som skjuter sina pilar så här, tsch, för att få in tankar om att nu ska jag gå och stryka skjortor här. Nu ska jag dammsuga. Liksom, egentligen. Alltså, plötsligt så är det så här, på ett onaturligt sätt hur roligt det är att städa. Eller, wow, nu måste jag tvätta kläder. Ja. Alltså, och det är sånt som kan tyckas tråkigt plötsligt jätteviktigt. Jag tror att om vi kan urskilja det här och bara stänga dörren. För jag vet när jag var liten. Min pappa hade precis blivit andedöpt. Han hade avsatt tid på morgonen att be. Han hade stängt sin dörr och han gick in där och böjde knä på heltäckningsmattan och stoppade fingrarna i öronen och bara bad i tungor. Så här. Jag stod utanför när jag var liten och bara lyssnade. Typ. Jag förstod inte så mycket. Men på något vis så fokuserade han och bara kom in för Gud där. Och att stänga ute saker och ting som att det blir störd. Jag tror det är jätteviktigt. Mm. Och så. En nyckel. Ja. Mm. Jag tänker att vi ska prata lite om bön och att flöda med den helige ande också. För jag vet att du har varit med mycket och lett olika böninitiativ. Mm. Till exempel med Sverigebönen och så. Men vi tar en låtsång först. Ja. Och så kommer vi strax tillbaka. Ja, då är vi tillbaka i studion och vi pratar om den helige ande som den här låten också, Spirit Break Out. Det är ju våran bön för den här kvällen men också för vårt land, för våra församlingar, att den helige ande ska bara få komma på ett nytt sätt och ja, med allt det han vill komma med i den här tiden. Och jag sa innan pausen att jag vet ju att du har ju varit med, vi har ju varit med tillsammans ibland också i olika böninitiativ och så. Ja. Och det är ju väldigt spännande då att gå ut på vattnet, som vi sa här i pausen också, ja. att låta den helige ande leda. Mm. För att man kan ju be, som du sa, eller lovsjunga utifrån huvudet. Ja. Men det är inte det som Gud vill, utan han vill att vi kommer in i det här i ande och sanning. Exakt. Och hur ser det ut liksom? Ja. Det kan se olika ut. Det kan se väldigt olika ut. Mm. Men jag kan, från min erfarenhet, ibland kan det börja med att du bara upplever en sång på insidan som bara spelar. Det är något annat än att du bara tänker på en låt. Utan du känner precis att, precis som du profetiskt kan få ett ord, så kan du också få en sång som du känner från helige ande. Att det, bara, den, det är som att den på ett gentlemannamässigt sätt pockar på. Och du bara känner att den vill komma ut. Och när du börjar ta mod till det och bara lyfter upp den och bara sjunga liksom, så händer ju någonting. Mm. Och då kan du sjunga ut den ett tag. Och så känner du bara liksom att ja, men nu går vi in för landning och sen så kommer en ny sång bara. Mm. Och så är det ett flöde du bara följer så här. Mm. Och det är en övning. Mm. Men det är väldigt härligt liksom. Mm. Man måste ju våga tro att den helige ande är där och att han är med och att han leder. Mm. Så. Och samma sätt när det gäller bön. Ja. Och då är ju tungotalet, mm, en gåva vi får av den helige ande som är otroligt viktig skulle jag säga. Och jag tror att den är till för varje troende också. Mm. Det är inte bara vissa som får den gåvan. Jag tror att alla kan få den gåvan. Vad tänker du om det? Ja, men absolut. Jag tänker så här att i miljöer där man har tro för att alla kan få gåvan, då är det ju väldigt många som får den faktiskt. Mm. Jag berättade om min pappa att han blev frälst. Han ville få tag på tungotalet. Han gick till en församling som heter GBC i Göteborg och gick bibelskola, så han fick handpåläggning då. Mm. Men hans huvud var i vägen. Han är läkare, han tänker mycket kanske. Ville förstå hur det här skulle gå till då. Mm. Men så när han sitter i bilen där på vägen, om det var till eller från jobbet då, pang, så kommer det som en flod bara av helige andes tungotal. Mm. Och han bara börjar be tungor och han vill inte sluta. Han kunde sluta om han ville, men han vill inte. Nej. Så han bara ber och ber och ber. Och det är fantastiskt, för jag tror att det här tungotalet, det är en gåva från Gud. Mm. Bibeln säger det att Paulus, han ber i tungor mer än alla andra, säger han. Mm. Och när han lägger händerna på några som är nya i tron, då tar de emot både tungotal och profetia, så de börjar tala i tungor och profetera. Mm. Judas säger att bygg upp er själva på er allra heligaste tro under det att ni ber i anden. Mm. Så det här bara bygger upp oss. På insidan nu. Ja, och det som också det att du har i Efesbrevet 6 och 10 framåt där det står om den andliga vapenrustningen. Mm. Och där
avslutas, lite grann avrundas det stycket med att gör detta under det att ni ber i anden. Och det hänger ihop med att bygga upp sig själv, att få på vapenrustningen. Att allt detta, det sker i den här andens bönespråk som vi har fått från Gud och som Paulus säger i 1 Korinthierbrevet 14 och 2 att det är ett språk mellan mig och Gud som ingen förstår. Men det bygger upp oss och vi behöver det allihopa väldigt mycket. Mm. Och du är inte sämre kristen för att du inte har det. Nej. Men det finns där. Och Gud vill inte klandra utan han vill bara locka oss att jag har det här för dig. Sträck dig efter det. Det finns för dig. Tänker jag. Härligt. Jag tyckte det var så intressant. Jag har inte reflekterat så mycket över det innan, men jag hörde det väldigt nyligen. En profettjänst som sa att tungotal är ju det enda språk egentligen som du kan läsa samtidigt. Alltså du kan läsa Bibeln och sen samtidigt be i tungor. Det är väldigt svårt om du ska prata på svenska samtidigt som du ska läsa din Bibel till exempel. Absolut. Eller ett annat språk. För att då är ju hjärnan liksom igång och vi ska tänka ut saker och så. Exakt. Och jag vet ju också att man har gjort forskning faktiskt när man med människor som talar i tungor och då är inte språkcentra ens igång. Nej. I huvudet utan det är något som kommer från ens inre människa. Exakt. Från anden och det heliga ande inspirerar och ger språket och han är Gud. Ja. Och vi talar till Gud och vi talar ut ord som över våra liv. Ja. Över situationer, över andra människor. Vi ber ut Guds vilja, för vi vet ju inte alltid Guds vilja. Nej. Men det står ju att vi ska be och då ska vi få om det är enlighet med hans vilja. Exakt. Så att ibland behöver vi börja där, att be i tungor. Ja. Och sen så finns det något som heter uttydning, så man kan ju också få uttydning och be, då kanske på sitt eget språk. Liksom. Exakt. Så har du varit med om någon gång? Jag vet också att ibland så blir tungotalet... skiftar karaktär, tänker du? Ja, precis. Ja. Att det är inte samma som man alltid ber, utan det händer absolut. Någonting. Ja. Ja, men jag tror att det finns det här att det är också en specifik nådegåva, tror jag, när jag läser det här. Att det skiftar i karaktär, tungotalet. Så man märker att nu kommer det mer ett budskap. Mm. Sen behövs det också en uttydningens gåva för att uttyda det. Mm. Men man märker att det finns det här uttydningen där. Absolut. Sen vet jag också att den helige ande ibland gör så att han ger människor språk, hela språk. Ja, absolut. Och du kanske inte ens själv vet om det. Nej. Men det finns någon annan som finns på plats. Det står ju om det i apostelgärningarna. Ja. Att apostlarna gick ut på gatan, eller de som var samlade i övre salen, gick ut. Och så pratade de om de språken som de människorna som var där för att fira. Var det för att fira påsk de var där då, eller pingst? De var där i alla fall och reste till Jerusalem. Exakt. Precis, och då hörde de sitt språk talas, evangelium på sitt språk, fast de här lärjungarna kunde egentligen inte det språket. Nej. Så då blev de ju väldigt förvånade, och jag har hört att det händer ju alltså ganska regelbundet också. Har du varit med om något sånt? Eller? Alltså jag vet alltså när man har bett med någon som har ett annat språk att man har upplevt att men nu säger du det här ordet på mitt språk. Det har hänt. Jag vet människor som har fått hela språk som gåva och som sen kan det permanent. Jag vet de som har... Ja, det, och jag vet ju såklart också de som har talat i tungor. Ja. Och de har kommit med ett budskap som är liksom på perfekt liksom, annat språk. Och de förstår inte ens att de säger det. Liksom. Men jag har också märkt att mitt eget tungotal är en riktig karaktär. Så det låter mer som kanske hebreiska eller... spanska eller något sådär typ, eller vad det kan vara, italienska kanske. Och jag tror inte man ska sätta sån press när det gäller liksom de här gåvorna vi kan få av den helige ande. Just tungotal eller, jag vet att när jag gick bibelskola, då hade vi faktiskt på lektionen så var det så här, då sa läraren, nu ska du tala i tungor och så ska du uttyda det. Yeah. Så att det var liksom en träningsplats där. Yeah. Och det fanns liksom en tro på, ja, det behöver inte vara perfekt, alltså, utan att man behöver också öva sig. Absolut. Det kanske inte är så att bara du kan det på en gång, för vissa är det kanske så. Mm. Men det är som med allt annat att man behöver träna sig också i vissa saker. Så att jag tänker att man ska uppmana, speciellt när man är liksom en bönegrupp, till exempel hemgrupp, att öva sig i de andliga nådegåvorna. Exakt, alltså det är en trygg miljö. Ja. För det är många som kanske de har en kallelse till en tjänst, eller de har längtan efter att komma ut i en gåva. Men då är det bättre att börja eller
i en liten grupp människor du är trygg med. Och där kan du sträcka dig efter att Gud säger, Gud, hjälp mig att få profetera kanske. Och så kanske ni har prisat Gud, ni har bett i tungor. Och plötsligt upplever du att du får något budskap. Det är någonting som bara, du märker att det här är inte dina egna tankar. Men du känner bara det som att det är en bild eller det är ett budskap som bara trycker på ett väldigt mjukt men liksom sätt eller kraftfullt. Och du bara tar emot det, så talar du ut det här. Och då får man, det står i Bibeln att förakta inte profetiskt tal, men pröva allting. Och jag tror så att om du är mogna människor du är bland, så kommer inte de slå ner dig. Men om de känner att det här är Gud, då kommer de känna i sin ande så att det här känner vi frid över. Det här känns bara, vår ande bekräftar det, heliga ande i oss bekräftar det du säger. Och då får du självförtroende och känna, men just det, nu, det funkar ju faktiskt. Och då kan du växa i det. Och då vågar du kanske mer nästa gång. Och utsätter man, eller utsätter sig. Alltså, ja, det kan ju kännas så att man utsätter sig ibland för saker. Ja. Ja, man får gå på vattnet lite. Men det är ett beslut faktiskt att vill du växa i det här, sök dig till hemgrupper, bönegrupper där man ber mycket. Där man längtar efter mer av det här. Så kommer du växa i det. Det är jätteviktigt. Jag tänker faktiskt så nu att du kanske sitter där hemma och du kanske inte har tagit emot tungotalet. Men jag tänker att vi ska be faktiskt redan nu. Och bara be att du ska få ta emot det ikväll, att den helige ande ska ge dig det. Och är det någonting viktigt då som vi behöver säga? Ja, nej, men jag kan säga en sak, tror jag. Och det är att om du sitter där hemma liksom och känner att jag vill ta emot andedopet och jag vill ta emot tungotalet. Var öppen för den helige ande. Försök inte tänka ut hur det ska gå till. Det kan vara att du kan sluta dina ögon, du kan lyfta dina händer och stilla dig. Och uppleva att du får, tänk dig som kolsyra med bubblor som bubblar upp. Att det kommer kanske något ord, det kanske kommer något litet som bara Carola Santo eller Corolo Santo, något litet. Våga be ut det. Krångla inte till det, utan det kan vara som ett litet ord bara, som en bebis i början. Får något bara litet. Men om du tar tag i det där och vågar tro på det och fortsätter med det, så kommer också heliga ande ge dig mer. Så det tror jag är jättebra. Ja, precis. Och jag vet, jag började tala i tungor väldigt tidigt när jag var barn redan. Och då kom jag ihåg att jag hade bara två ord från början. Och de talade ut, och det var Koria Kiria. Jag körde på det liksom. Ja. Och sen så fick jag två ord till, och det var Mondia Karia. Och det kommer jag ihåg, för att jag bad om så mycket. Så att jag tror liksom att man ska inte förakta den ringa begynnelsen, står det ju. Ja, det, och det kan också gälla här, att man det kanske känns jättekonstigt i början för vissa. Men jag tänker så här, att vi kommer be nu. Vi kommer be i tungor, vi kommer bara be att den helige ande kommer över dig där hemma. Sen kommer vi sätta på en sång. Och då kan du bara i den lovsången bara slappna av och bara fortsätta att vara inför Gud. Och om du känner att det kommer någonting, bara öppna din mun, sjung med, bed på svenska, eller bara att du liksom är med och öppnar din mun. För att den helige ande kommer ofta liksom, när vi på något sätt tar ett aktivt steg. Så. Och bara så här att det finns en fiende som vill få dig att tro att det här inte är från Gud, utan att det här är dina egna tankar och ord. Men jag vill uppmuntra dig, lyssna inte på det, utan våga tro att Gud är här just nu. Och när vi ber, då gör också Gud ett verk i dig. Så bara våga be ut det du får och sätt tro till det. Ja. Men, amen. Då ber vi. Amen. Halleluja. Tack Jesus. Corolla santo, loro la sombre benelejanto, loro cotoria la saito. Tack helige ande att vi bara får komma till dig just nu. Jag tackar dig för var och en som sitter och tittar nu som kanske inte har tagit emot den här gåvan av tungotal. Men jag tackar dig för att du vill komma över dem just nu, där de är. Ore marala santo, helige ande. Kom helige ande, kom med din kraft. Halleluja, amen.
kommer ditt liv låta börja bubbla strömmar av levande vatten från deras inre, Gud. Jag tackar dig för den här gåvan som vi ger från himmelen för att vi ska kunna be och bygga upp vår inre människa och be er an vår allra heligaste tro. Jag tackar dig för det, Jesus. Jag bara förlöser just nu ifrån himmelen. Jag förlöser ditt liv, jag förlöser din kraft, jag förlöser gåvan, Gud. Vi bara tar det. Och allt som gäller Gud, det kan vi ta emot i tro. Att vi tror att ja, det tillför mig också. Så att ta emot det, tro att Gud, han vill ge dig det. Jag tackar dig, Gud. Jag förlöser det just nu till var och en som sitter och tittar. Så om människor kanske redan har tunga och tal, men att det finns mer. Det finns mer, det finns mer från Gud. Det finns flera språk, det finns ännu mer ord. Det finns saker som han vill be genom dig, över din familj och över ditt liv och över din stad, över din församling. Och han vill i den här tiden bara väcka upp den här gåvan inom dig. Det kanske var länge sedan du talade i tungor. Bara låt det komma nu. Be med oss just nu. Halleluja. Vi bara bryter också frihet över oss som lyssnar. Vi bryter varje boj och band i Jesu namn. Och kom heligande just nu, Gud, bara. Och fyll dem som lyssnar. Heligande, blås på dem. Fyll dem med heligande och eld. I Jesu Kristi namn, döp dem, Herre Gud Fader. Vi bara ber i Jesu namn, Gud, Herre. Heligande, fyll dem, rör vid dem i Jesu namn, Gud, Herre. All fruktan får gå, för namnet Jesus. All fruktan får gå, Gud. Talar ut ord av kärlek och liv till de människor som tittar just nu, Gud. Att din kärlek driver ut all rädsla att göra fel eller att misslyckas. Jag tackar dig, Gud, för att vi får bara ta emot ifrån dig som dina barn. Vi får ta emot allt som du har. Får ett ord just nu, bara ge dig här och bara be ut i Jesu namn. Halleluja, Jesus. Halleluja. Vi kommer gå in i lovsång nu också. Amen. Så att bara fortsätt att vara inför Gud och bara öppna din mun och sjung med och be för ditt språk och be i tungor också när vi går in. Halleluja. TV Vision Sverige sänder live varje kväll från våra snart 3 studior runt om i Sverige. För att kunna fortsätta göra det behöver vi mer utrustning. Vi ber om hjälp från er tittare för att kunna bygga upp vår nya studio i Norrköping samt uppgradera och förbättra vår befintliga studio i Stockholm och i Göteborg. Vi behöver 4 kameror till respektive studio samt uppgradera både ljus och ljud och annan teknik. Tillsammans behöver vi samla ihop 1 000 000 kronor. Var med oss och investera i evangeliseringen av Sverige. Märk din gåva med utrustning. Tusen tack. Ja, jag är ju så glad att få arbeta på den här kanalen Vision Sverige. För jag vet att evangelium får gå ut till olika hem. Vissa kanske sätter på kanalen och inte vet alls vad det här handlar om. Men då får vi predika om Jesus genom media. Och vi kommer in på ett sätt som man kanske inte gör. För människor, alla kommer inte till kyrkan till exempel. Alla möter inte en kristen tyvärr. Men det kommer de göra såklart framöver när vi går ut med evangelium. Men när vi kan komma ut på det här sättet i media så tror jag att det är till så stor välsignelse. Och jag vet att många av er som tittar är också partner med oss. Men det kanske finns några av er som tittar som inte än är partner med oss och som känner att ja, men det här är ett bra sätt att nå ut till människor. Och du kanske känner att du blir välsignad av den här tv-kanalen. Och vi har fått in gåvor kontinuerligt, men också idag. Idag har vi fått in från Anita 200 kronor. Tack så mycket, Anita, för att du står med oss. Från Marianne 600 kronor. Tack, Marianne. Helen 500 kronor och Ingemar 600 kronor. Och det här har vi fått in bara idag. Men jag vill också uppmana dig som sitter och tittar att om du vill vara med och tjäna Gud så är det här ett bra sätt att
ge dina pengar in i Guds rike på det här sättet så att vi kan utbreda Guds rike och predika evangelium genom Vision Sverige. Och vi sänder ju många olika typer av tv-program och som du hörde här i trailern så behöver vi utrustning för att kunna spela in de här programmen. Och vi behöver också tekniker som arbetar här och som kan sina saker så att det blir tv-program. Och allt det här, det finns ingen liksom, staten går inte in och ger pengar till det här utan det är vi som tittar på kanalen och det är vi som är partner som gör det här tillsammans. Så jag vill bara uppmana dig att det finns ett nummer nere på skärmen som kommer upp, ett swishnummer och om du känner i ditt hjärta att ja, men jag kan vara med och ge en summa. Det kan vara en liten summa, det kan vara en stor summa, men Gud han ser till ditt hjärta och han ser till våra hjärtan. När vi ger till honom så finns det också en skörd som vi brukar säga. Det kommer någonting gott, både genom att människor blir välsignade men också genom att du själv kommer få bli välsignad av Gud. Och jag vet, när jag har gett till Gud så har jag aldrig saknat någonting. Och bara det är ju ett stort under. Han har alltid välsignat mig på olika sätt genom jobb eller genom att jag alltid liksom har haft mer än nog. Och Gud säger att han vill ge oss att vi har mer än nog att kunna ge in i varje gott verk. Och det här är ett av de goda verken skulle jag säga, Vision Sverige. Så att om du känner att du står med oss så är jag så tacksam och vi är så tacksamma för kanalen. Så bara swisha in en gåva. Och Jonathan, du är med här fortfarande. Ja. Och vi har ju pratat om den heliga ande, vi har bett nu att människor ska få ta emot tungotalet. Och om du har fått göra det så skriv till oss så vi ser också vad som händer. Det är så härligt, jag vet att vi får in vittnesbörd om hur den heliga ande rör människor till helande och befrielse. Och det är så härligt att få läsa de vittnesbörden också, så att bara skicka in. Men vi pratade lite här i pausen. Ja. Det finns mycket att säga om den heliga ande, det finns mycket att ta upp. Men det här med enhet, att när vi kommer tillsammans och ber, det är något speciellt. Mm. När den heliga ande får flöda in oss, vad säger du, Jonathan? Jag säger. Men jag tänker så här tänk så här, ett fotbollslag där alla gör sin egen grej och ingen vill underordna sig den andra, det blir ingen bra match. Då förlorar man. Och ett fotbollslag där alla vet sin roll och sin uppgift och underordnar sig varandra och ger sig hän i den plats och position där de är, där funkar allting och där blir det mål. Och jag tror det är precis på samma sätt i bönen och i lovsången. För det är en andlig strid, en andlig verklighet. När vi går in i lovsång, när vi går in i bön, så är det en andlig verklighet, det är en andlig vapenrustning, det är en andlig strid. När vi på något vis erkänner varandras gåvor och lägger ner vårt eget och ödmjukar oss. Jesus säger att två eller tre kommer överens om någonting i hans namn, så ska de få det. För det finns en kraft i enheten. Och Gud har behag till det här. Det är från Guds hjärta här att göra så. Och då tänker jag så här att tar man då som det står att vi är som byggstenar i ett levande stenar i ett andligt tempel som byggs upp som församling då. Och tänker man då att det är som glödande kol var en av oss som förs samman, så blir elden starkare, det börjar brinna hetare och jag tror vi kan åstadkomma så mycket mer när vi står många tillsammans i enheten och också kan flöda tillsammans. Det tycker jag. Det är mycket roligare då. Jag kommer att tänka på när jag har sett det här rent konkret. För att det är ju så här att när vi ber, när vi lovsjunger, det är ju en andlig strid i atmosfären. Ja. Den ser vi ju inte med våra fysiska ögon. Nej. När vi lovsjunger Gud, när vi ber, så ger vi Gud utrymme. Och vi ger också, vi sänder iväg änglarna, de strider. För Gud har ju gett oss en auktoritet över jorden, vi människor. Och han har valt att verka genom oss. Och när vi lovsjunger och ber så ger vi Gud det utrymmet som han ska ha. Därför pressas mörkret undan i atmosfären. Där Guds barn, där de kristna tar och går in i den roll som Gud, och den auktoritet som Gud har gett oss. När vi inte bara sitter och slötittar på tvn och glömmer bort att vi är Guds barn, att vi har en auktoritet. Utan vi går samman som du säger. Och
Jag tror att du kommer hålla med mig om det här, för att jag vet att du också var med i Prag på Awakening. Ja. Det är ju stora events som hålls varje år. Ja. Awakening Europe, då människor från hela Europa, också även USA kommer de ifrån, men kommer samman i olika huvudstäder. Vi har haft det i Sverige också, i Stockholm. Och där satsar man verkligen då kommer det ju likasinnande. Alltså människor som brinner för Jesus. Amen. Och vi samlas och upphöjer honom. Amen. Och bara sjunger i timtals ibland. Alltså det har varit så starkt. Mm. Och sen så går man ut på gatorna under dagarna och bjuder in folk till kvällarna. Mm. Och det vi har sett då, både i Stockholm men i Prag tänker jag speciellt. Mm. Där kände man ett skifte i den andliga atmosfären i staden. Mm. Jag vet inte om du håller med, för jag kände det rent fysiskt. Mm. Att det var som en stor kamp, och efter själva konferensen eller vad man säger, efter de här dagarna, så var det något helt annat i stan. Det var som att det var liksom genomsköljt och rensat i den andliga världen. Och det som hände då var att det kom tusentals okristna människor in till den här arenan. Ja. Och i lovsången stod de där. Och jag kommer ihåg också att under ett av mötena så bara de onda makter som band människor, de började manifestera hela lokalen och skrek ut. På samma möte var det. Ja. Och människor blev fria. Mm. Och sen så sprang människor fram för att ta emot Jesus. Mm. Och det är ju något helt övernaturligt. Det är ju den heliga ande som drar människor. Exakt. Men det som behövdes var att vi samlades, vi som tror på Gud, Guds barn. Mm. Och vi var enade. Ja. Vi lovsjöng Gud med hela våra hjärtan. Vi hade liksom inga förbehåll, utan vi bara gick på. Och vi hade ju, jag vet att de i det landet, Tjeckien då, de hade ju samlats och bett under lång tid, under ett års tid säkert. Mm. Ledarna, de kom samman från olika samfund, bad för sitt land, för den här staden. Mm. Och när det händer, som du säger, två eller tre kommer överens tillsammans, när det kommer från, vi kristna samlas i den heliga andes, under den heliga andes liksom mandat och kraft, då händer någonting. Kan du relatera? Du var ju där också, så att jag vet ju att du... Nej, men jag håller med dig helt och hållet. Det här är helt sant och rätt. Mm. Och det är ju så att, jag menar, när vi kommer samman på det sättet, då bryts det saker i andevärlden. Och lovsång är faktiskt ett vapen. Det är ett andligt vapen. Och när Guds folk förstår det och inte anser att lovsången bara är som allsång på Skansen, och när de på något vis ger sig hän till den i anden och tänker att, men det här är min bön till Gud, det här ger till dig Gud, och i enhet, då blir det ett skifte i atmosfären. Mm. Och du kan få ett skifte över, jag tror det finns som en andlig geografi. Och jag kan ta som ett exempel på det här. Hur bönen förändrar atmosfären, hur bönen förändrar andlig, liksom, att människor kan ta emot Gud. Det finns ju en bönman som heter Kjell Sjöberg. Jag läste i hans biografi. Mm. Inte hans brors biografi om honom då. Då berättar han om hans tidiga tid som missionär i Pakistan. Och då åkte han ut till olika byar så här, besökte dem och predikade evangeliet. Han märkte då att vissa byar, de var jätteöppna. De var liksom, wow, berätta mer. Mm. Och hade lätt att ta emot evangeliet. Medan andra, de var hotfulla och typ ville jaga bort honom. Och han tänkte så här, men varför kommer det här sig? Och då hittade han senare en journal, en bönejournal, från en böneman som hade, kommer inte ihåg hans namn, han hade bett där innan liksom. Och han hade fört journal över vilka byar han hade bett i. Mm. Och det här stämde helt överens. Så att de byar han hade bett för, det var de byar som var öppna när Kjell kom dit. Mm. Och där han inte hade bett, då var det stängt. Mm. Jag tror att de som brinner för evangelisation, de som brinner för städers frälsning, de måste få upp sina ögon och förstå att det hänger ihop det här. Mm. Att det finns en andlig krigföring som är verklig, men som är ledd av den helige ande. Där både bön och lovsång som är ledd av den helige ande hänger ihop. Mm. Och där vi måste göra det i enhet. Mm. Det tror jag. Och hur gör du det? Alltså jag vet ju att du leder ett evangelisationsteam. Mm. Hur gör ni det rent praktiskt då? Genom att låta bön och evangelisation gå ihop för staden? Ja, alltså vi gör så att vi... innan vi går ut så träffas vi. Mm. Och så bara ber vi. Och vi ber ut det som den helige ande kommer till oss att be ut. Mm. Vi ber både i tungor och med förståndet. Vi prisar Gud. Och prisar Gud med tungor. Och låter det profetiska flöda.
Och så ber vi ut allt som den helige ande lägger på vår hjärtan och ber ut. Och jag tror att det är avgörande faktiskt för det vi faktiskt ser ske. Sen träffas ni också ibland andra kvällar och ber bara och söker Gud. Och... Ja, men absolut. Absolut. Mm. Vi har haft långa perioder där vi har träffats under en dag i veckan och bara sökt Gud för de här tillfällen när vi går ut. Då. Och det har varit helt fantastiskt. Och det man kan se i Uppsala, jag tror att man kan se det i många andra städer i Sverige också, det är att människor nu är en tid av öppenhet, att de är väldigt öppna. Absolut. Och att Gud söker människor, inte bara genom andra människor, utan han söker dem i drömmar och visioner. Och jag vet att det var någon som ni pratade med där som sa, min mamma berättade som är med också ute, att ja, men jag, den här personen sa, men jag har hört bara att man ska börja tro på Jesus nu. Så att då hade han börjat göra det. Liksom. Och sen så blev... Hon ledde och pratade med honom. Liksom, att det är väldigt övernaturligt. Gud, Och det är som att Gud leder de här människorna till oss. När vi står där. Jag vet att min mor. Mina föräldrar brukar ibland be för oss. Det är säkert många som ber också. Men hon upplevde att det var som ett ljussken över platsen. Där vi stod när hon bad för oss. Och jag tror någonstans att var ort vår fot beträder har en gett till oss. Och när vi bara kommer i den helandes kraft och kliver in på ett område, precis som när Jesus kom till en plats och bara proklamerade att Guds rike är här. Det händer någonting i andevärlden när vi intar en plats i den helandes kraft. Bara vår närvaro när vi fyller den helande. Det står att vi över inte under, vi huvud inte svans. Han som är i oss är större än den som är i världen. Att de gåvor som Gud lagt ner i oss, de vill han använda. Liksom. Och har vi verkligen sökt Gud och ropat till honom, då kan det ske så mycket. Det var vanliga människor. Ja, det behöver inte vara någon speciell... Det behöver inte vara en pastor eller det behöver inte vara... Nej, exakt. Utan han vill använda oss. Verkligen. Han vill använda dig som sitter där och tittar. Han vill använda mig och han vill använda dig. Ja, absolut. Och han gör det också. Jag tror att han använder dig också redan. Och det handlar liksom om att våga vara öppen för det också. Att, att liksom inte... För att ibland så blir man att man fokuserar bara på sitt eget och jag ska jobba och jag ska... han och familjen och jag ska göra det här. Men bara den helige ande får ett litet öra där så brukar han ofta leda oss till människor och öppna upp situationer där vi kan få samtala med människor, där vi kan få be för dem. Det är många som är öppna nu. Någon kanske som klagar över att de har ont någonstans och det är väldigt enkelt att säga, men jag tror på Gud, jag kan be för dig och det har jag gjort flera gånger och människor är väldigt öppna. Man tror inte ibland, men de är väldigt öppna. Och de blir inte arga heller. Nej, precis. De blir glada. Exakt. Ja, någon bryr sig liksom. Och även om inte de tror alltid på att det ska hända något så är de glada för att man bryr sig om dem. Exakt. Alltså, vi var några stycken ute här i torsdags. Och jag gick med några som var lite nya med det här, att gå ut på stan och be för människor och dela evangeliet. Och vi tyckte väl så här att men det hände inte så mycket. Det var flera som vi pratade med som men de hade ingenting vi kunde be för och de kanske var på väg någonstans. Och då gjorde vi bara så här att då stannade vi upp ett tag. Och så vet ni vad, nu ber vi tillsammans. Och så bara bad att Gud sänd oss till rätt personer och sänd dem till oss och hjälp oss att få be för människor som behöver förbön så vi kan få se något ske och som är öppna för evangeliet och så. Och det dröjde inte alls länge. Och då fick vi, jag tror dels jag fick prata med en kille som körde mat ut till folk och bad för hans rygg, blev bättre. Vi fick prata senare med en kille som var, eller en man då, ja han hette Achman tror jag. Så han blev också bättre i ryggen liksom. Och han förstod också att men jag gör inte det som Gud tycker om tyvärr. Och då fick jag bara uppmuntra honom att vänd om, sök Gud liksom, så här. Du måste ändra ditt liv liksom. Och så fick jag igen en uppmuntran att komma till Alfa också. Och en annan som var med oss, han hade inte fått prata med någon på hela kvällen och så bara blev han ledd faktiskt av heligandet tror jag till en tjej och de pratade jättelänge. Och hon blev så berörd. Hon liksom hade liksom tårar och sådär. Så Gud leder oss. Han gör det. Amen. Härligt. Yes. Vi ska göra så här att vi kommer ta in gäst nummer två strax, Per. Och sen så kommer Jonathan vara med oss också lite senare när vi ska be. Så att skicka in dina böneämnen på Facebook, på SMS. Eller ring in till vår jourtelefon eller bönetelefon.
så kommer någon svara där och kunna be med dig också om du vill prata med någon direkt. Men vi tar en lovsång först och sen så får vi in nästa gäst. Yes, då är vi tillbaka här och bara som den här sången säger, Gud han är för dig och han vill komma med sin välsignelse över dig den här kvällen. Och nu har jag Per Astrang med mig här i studion. Yes. Kul att du är med. Tackar. På kort varsel. Ja. också. Jättehärligt. Du har ju varit med några gånger förut också. Yes. På kanalen och det har varit uppskattat. För de som inte känner dig då, måste ändå ta en liten runda. Ja. Vem är du och vad gör du och så? Ja, nej, men jag heter Per. Kommer från Uppsala. Trebarnspappa. Jobbar inom tidningsbranschen. Mycket så här stadsbyggnadstidningar. Men det jag lever för det är att gå ut med det glada budskapet om att Jesus har köpt oss fria. Mm. Mm. Så det är det jag lever och brinner för. Mm. Så härligt. Yes. Ja. Och vi har ju varit inne och pratat om den heliga ande nu. Så att vi fortsätter med det, ja, tänker absolut. Jag. Har du, jag tror att vi alla liksom har möten med den heliga ande som är lite speciella. Ja. Har du något som du kommer ihåg extra eller tänker på liksom nu? Ja, jo. Nej, men jag kommer ihåg, jag var ju liten, jag gick ju på söndagsskola när jag var liten. Så mamma säger väl att jag var väl 5-6 år någonting. Så jag har svaga minnen från själva mötet då när man var liten. Men att någonting hände, någon bad för mig. Och så när jag kommer ut då till mamma, hon bara, vad har hänt med dig? Och då har jag blivit döpt i den heliga ande. Jag börjar be i tungor. Så ja, varje kväll i princip så bad jag i tungor innan jag skulle sova. Mm. Tills en dag jag sa till Gud, nej nu är jag trött, nu orkar jag inte. Så jag sa, nu lägger jag dig på hyllan. Hur gammal var du då? Jag tror jag var runt 14 då. Mm. Och jag kan se tillbaka på mitt liv. Den dagen jag slutade be i tungor, då gick mitt liv rakt ner. Wow. Ja. Totalt mörker, men... Men då måste jag få höra lite mer. Vad hände sen? Va? När du gick ner i mörker och sen hur kom du ur det liksom? Ja, nej men anledningen till att jag la det på hyllan eller la den heliga ande, la Gud på hyllan, det var att det var mycket förföljelse. Vi var ju med på Livets ord. Det var ju på söndagsskolan på Livets ord som jag blev döpt i den heliga ande. Det var ju fantastiskt. Det var ju jättestarkt på Livets ord. I och med att det var väldigt starkt så var det väldigt stark förföljelse också. Mm. Och även på oss barn då. Mm. Men jag tyckte det bara var jobbigt. Jag gick ju i vanlig skola. Inga kristna vänner. Gömde mig ständigt. Så fort de började prata om Livets ord, vilket hände ofta, då liksom drog jag iväg. Jag tyckte det bara var jobbigt. Så att, då sa jag, blev arg på Gud. Mm. Jag fattar inte att förföljelse var en... Ja, välsignelse på ett sätt. som Paulus säger i Apostlagärningarna kapitel 20, att ja, den helige ande lovar mig förföljelse och bojor och stad efter stad som kommer. Liksom, så att det är något som kommer. Mm. Men jag fattar inte det då. Så att, jag sa till Gud, nej, men nu ska jag gå min egen väg, jag är trött på det. Så jag började ju sakta med sagt, började dricka med vänner, använda droger, vara med tjejer. Ja, så det slutade ju total misär tills den dagen jag kom tillbaka då. Hur gammal var du när du kom tillbaka? 25, så det var 11 år av misär. Typ, nej, inte bara misär. Men typ 11 år av mörker. Mm. Vad var det som gjorde att du kom tillbaka då? Ja, jag hade en härlig syster som hon blev frälst några år innan. Döpte den helige ande, hon var med i en ny generation, var ut. Så jag hörde att hon blev frälst. Men så ringde hon en dag och sa att jag måste komma till kyrkan, det kommer någon från USA här. Så då började min resa lite grann där. Och då var det Benny Hinn som kom. Jag blev inte frälst på det mötet, det var 2003. Men där var någonting som väcktes. Jag insåg att wow, det här är på riktigt. Men det tog ytterligare 2 år tills en predikant som heter East McCurdis, tror jag han heter. Jo, men det heter han. Kom. Och då satt jag där med min lillebror som också levde i världen.
Och hans, de var inte gifta då med hans fru, satt vi tre där. Och så sa han helt enkelt på, i slutet av mötet, då hade han berättat att ja, han och hans familj hade levt ungefär liknande liv som jag levde då, och rökte mycket marijuana. Och hans farsa hade en bar som... Ja, men hur som helst så sa han i slutet av mötet, är du här idag och du är inte 100% säker på att du kommer till himlen om du skulle dö just nu, kom fram. Och jag och min brorsa tittade på varandra och vi bara sprang fram, gav våra liv till Jesus. Och från den dagen har det varit ett äventyr. Så att, ja. Ja, och då var det ju den helige Ande som kom där och drog. Ja, absolut. Ja. Absolut. Att man kanske inte går fram bara för att någon säger så heller. Nej. Det är en sida som drar liksom. Ja, men jag, där och då den helige Ande uppenbara för mig. Och jag visste ju sedan tidigare också, om jag dör nu, det är kört, en evighet förlorad, skild från Gud i helvete. Och det blev bara så verkligt när han sa det liksom. Så det var liksom, vi, ja. Apropå Benny Hinn där, så... Jag kommer också ihåg när han var på Livets Ord, för då var jag där också. Jag tror att han kanske har varit två gånger eller så. Men jag kommer ihåg hur han bad för den unga generationen. Jag vet inte om det var samma möte. Så då liksom gick man framåt. Det var ju väldigt mycket folk i lokalen. Folk stod i timtals. Just det. Och så. Men... Jag fick vara i så här överföringsrum. Just det. Men jag kommer ihåg hur jag upplevde det. Då sträckte vi upp våra händer och så sa han bara, ta emot liksom, den helige Ande till nästa generation. Och då kände jag som elektricitet som gick liksom, genom mina händer, kommer jag ihåg. Ja, han har ju varit bärare av något speciellt. Liksom, absolut. Som även fast alla kanske inte tycker om alla uttryck han har haft och allt han har sagt och gjort. Men vi kan liksom inte vara i denial av att han har en helige Ande. Och han har liksom, så det är jättehärligt. Absolut. Ja, han är människa, och, men den helige Ande är den helige Ande. Precis, och han är perfekt. Den helige Ande är perfekt. Ja. Men ja, vad spännande. Jag vet ju, vi pratade lite innan här, jag vet att du brinner för evangelisation som du sa. När började det då komma? Ja, det började inte direkt kan jag säga. På det mötet när vi gav våra liv till Jesus, det var mer att jag visste att okej, dör jag nu i min synd så kommer jag gå evigt förlorad. Mm. Och då alla som tog emot Jesus fick följa med in i ett rum bredvid och sa, ja men fantastiskt, nu är ni frälsta. Och så fick vi en lista på, nu kan ni börja med det här, läsa Bibeln, börja be. Och så stod det, nå ut till era vänner, släkt och vänner. Och jag tänkte direkt, det kommer jag inte göra. Alltså jag är glad att jag är frälst, tack för det, men jag kommer inte gå ut med det här till någon annan. Det var min spontana reaktion. Det är ganska vanligt kan jag tänka mig också bland kristna. Vad tror du det beror på att man känner så? Ja, det är ju, vad ska man säga? Ja, det kan vara pinsamt. Jag menar, många säger, vi kommer att säga, hej, Jesus lever. Mm. Och säger, min galna granne säger att Elvis lever också. Mm. Alltså folk kan tycka att det är pinsamt för att de flesta tror att det är en saga. Det finns som en rädsla för vad människor ska tycka och tänka. Absolut, att det kanske är den största saken som hindrar oss från att gå ut ibland. Ja, absolut. Mm. Och när jag var liten, det var ju liksom det värsta du kunde vara. Det var ju liksom Livets Ordare eller kristen. Mm. Så att jag hade ju den rädslan med mig. Men vad var det som hände då? För jag kan tänka mig att något var tvungen att hända på din insida för att du skulle... Och den här branden och elden. Ja, alltså det var ju ganska rörigt där i början när jag var nyfrälst. För jag var inte... Jag använde ju narkotika från morgon till kväll innan jag blev frälst. Liksom. Jag tror jag till och med hade rökt hasch innan jag kom in på möte där. Mm. Så att... ja, det var ganska rörigt. Men sakta men säkert började Gud arbeta på mig. Och till slut kom det här tungotalet tillbaka som jag hade sedan jag var liten. Liksom. Jag bara insåg, okej, behöver jag be om tungotalet igen eller har jag det bara där? Är det bara... Så jag började bara be i den helige Ande och så det var ju kvar där. Mm. Men sakta men säkert så började den här branden för mina gamla vänner. Jag ville ju nå mina gamla vänner för jag visste ju att, du hör dem, det är kört. Mm. Det är en evighet i helvete, skild från Gud liksom. Och det gällde både mina vänner som hade fina jobb och pluggade på universitet och jobbade inom vad det nu kunde vara. Och mina vänner som satt och använde narkotika varje dag. Mm. Jag hade ju nöd för allihopa. Mm. Så jag började sakta men säkert försöka nå dem. Mm.
Hur gjorde du då? Vad var det första du... Ja, i början, man blir ju visare och visare. Man blir ju... Så i början var jag inte så vis. Då gick jag till mina gamla vänner som jag brukar sitta och röka hasch med. Så jag gick dit, började vittna för dem. Och de ryckte lite på axlarna, okej. Okay. För det var ju många som använde narkotika som fick psykoser. Det var ju ständigt tal om psykoser. Liksom. Mm. Ah, han har psykos. Och, ah, men han har psykos. Och, har jag psykos? Nej, men så det var någonting som fanns med hela tiden. Så att jag kommer börja prata om Gud, ja, men han kanske har fått psykos då. Så jag försökte ganska länge nå mina gamla vänner, men då tänkte jag, nej, men jag kanske måste, för att nå dem kanske jag måste komma ner på deras nivå. Mm. Så då måste jag ju kanske sitta och röka med dem. Så då började jag ju sitta och röka med dem och satt där, killar, ni kan bli fria. Gud kan bli... Du vet, så de bara satt och skakade på huvudet. Liksom. Det, till slut insåg jag att det var ju inte rätt. Det var inte vägen. Nej, det var inte vägen. Precis. Så, men jag fick med några gamla vänner till kyrkan och vissa, en kille som var klassad som ett, nu finns inte diagnosen DAMP, nu är det mer ADHD och sådär, men på min tid fanns en diagnos som hette DAMP. Det var en kille som jag hängde med, mycket med, som var klassad som en av Sveriges värsta DAMP-barn då. Han fick tung medicin plus att vi satt och rökte hela nätterna. Men jag fick med han på ett möte när stod en predikant och bara talade in i hans liv. Och jag menar, han rökte som mig från morgon till kväll. Mm. Men efter det mötet, han på något sätt blev befriad. Mm. Åkte upp till sin mamma i Umeå, satt på en brygga. Rökte ingenting på flera veckor. Och han bara, någonting hände ju där. Mm. Liksom, så att, ja. Men det är ju som vi pratade om innan, att den helige ande drar ju människor. Vi kan ju inte övertala människor och liksom genom mänsklig vishet eller det vi säger liksom hjärn. Nej. Alltså på det sättet med kunskap övertyga människor om att Jesus finns eller utan det är ju den helige ande som drar människor. Den helige ande. Ja. Hur har du sett det nu liksom längre när åren gick och du kanske fick mer vishet och hur ser du att den helige ande drar människor? Jo. Nej, men vi ser ju speciellt, vi pratar mycket med muslimer. Min farsa är iranier, så han har inte muslimsk, han var inte praktiserande muslim så där, men vi möter mycket muslimer och mycket gamla muslimska vänner och så där, och vi ser, alltså man kan sitta och debattera med muslimer alltså år efter år och det är liksom fram och tillbaka. Men det är bara en helig ande som kan bevisa. Det är bara genom att vi ber för dem. De får uppleva den helige ande, de kan bli botade. Om vi liksom, de har gått till läkaren i 5 år. Läkaren säger att tyvärr, vi kan inte göra något åt ditt knä här. Så kommer vi och säger, men Jesus sagt, vi ska bevisa att han lever, att han är Gud. Han är inte bara en profet. Och så ber vi för dem, de blir helade. De bara, va? Vad är det här? Ja, men det är Jesus. Han lever. De tror ju också att han lever, men inte på samma sätt som oss då. Så att, nej, det är bara en helig ande som kan dra i folks hjärtan, överbevisa folk om synd och rättfärdighet. Så att, ja. Jag tänker att vi ska prata lite om kunskapens ord. För att det finns ju någonting som den helige ande kan ge oss en gåva. Men jag tänker först ska vi titta på eller vara med i en lovsång och lovsjunga. Och sen så ska vi prata lite om den här gåvan som vi kan få av den helige ande. Yes. Ja, vi pratar ju om den heliga ande ikväll. Och en sak som han också gör är att mana våra hjärtan att vara med och ge in i Guds rike. Han kan tala till oss att till exempel ge in en summa in i ett arbete som till exempel Vision Sverige. Och det är flera av er som har lyssnat till den heliga ande den här kvällen när han har talat till er och gett gåvor. Och vi är så tacksamma att ni står med oss här på Vision Sverige. Och som ni hörde så sprider vi Guds ord på flera olika språk, på olika sätt. Undervisningsprogram har vi har intervjuprogram, vi har lovsång. Så att det är härligt att jag tror att Gud använder Vision Sverige på lite olika sätt. Att det finns olika människor som tar till sig olika typer av program och kan lyssna till Guds ord på olika sätt. Så att jag vill bara tacka Sven-Erik som har gett 2 000 kronor ikväll. Kristina har gett 500.
Jimmy 100 kronor, Gunilla 300 kronor, Marianne 800 kronor. Stort, stort tack till er. Om du sitter där hemma och känner också att ja, men det här verkar vara ett bra arbete eller det här är någonting som ligger på Guds hjärta och jag tror också att det ligger säkert på ditt hjärta att nå människor med evangelium, så skulle vi vara så glada om du ville stå med oss här på Vision Sverige. Vi har pratat i år om Nehemjas mur och det är att man ger 500 kronor för att bygga Vision Sveriges mur blir det då. En byggsten för att vi ska kunna bygga upp vårt arbete så att vi kan fortsätta att spela in program, så vi kan fortsätta att lägga in pengar i utrustning så vi kan spela in ännu fler program och så. Så att om du känner att du vill bli partner med oss så får du gärna signa upp och ge kanske 500 kronor i månaden, en byggsten, eller om du inte kan ge 500 kronor så är vi så tacksamma för det du känner att du kan vara med och stötta oss med. Så att vi tillsammans kan bara sprida evangelium. Och vi är tacksamma för varje liten gåva, även om du känner att du inte kan ge varje månad så kanske du kan ge något idag. Så att välkommen att ge på det här swishnumret som kommer upp här på skärmen. Ja, Per. Nu fortsätter vi. Vi pratar om den helige ande. Yes. Och kunskapens ord. Det är en av de gåvor man kan få av den helige ande. Yes. Vad är det och brukar du använda dig av det? Nej, men jag tror många gånger när man kanske predikar för någon, som vi går ner ut på stan, predikar för folk eller man sitter, jag tror kunskapens ord kan komma utan att man vet om det. Mm. Bara tala rakt in i en person och de bara, oj, de kanske inte ens säger till dig, wow, det där var mitt i prick eller så, ja. Ord av kunskap som man egentligen inte vet om en person, den helige ande vet det. Precis. Så att han uppenbarar det. Och så vi kan tala ut det liksom. Just det. Och människor kan bli berörda av Gud. Precis, ja. Ibland kan det ju vara att man är sjuk någonstans. Alltså man kanske man har ont i knät. Ja. Liksom. Jo, man säger kunskapens ord. Men det kan vara att vissa opererar i kunskapens ord. Att helt plötsligt får de ont i sin egen axel. Ja. Och säger, har du ont i din högra axel? De bara, ja. Och då är det liksom Gud direkt, vad hel i Jesu namn. Mm. Och då brukar det följas upp av ett mirakel. Precis. Så att kunskapens ord behöver inte bara vara ord, utan Nej. Det kan vara lite blandat. Fungerar på lite olika sätt. För olika personer. Ja. Vissa fungerar i bilder, andra i ord, vissa rent naturligt som dina gåvor. Jag vet också, vissa gör det här när de går ut, innan de går ut på evangelisation. De ber och så ber de säger att de går på skattjakt. Just det, treasure. Olika saker, treasure hunt. Och då kan Gud kanske visa innan man går ut, kanske en bild på en rosa mössa som man gjorde för mig en gång. Och då när man är ute sen så tittar man efter en rosa mössa. Just det. Och så ser man en person med en rosa mössa. Just det. Till exempel, som man går och pratar med. Ja. Eller en hund, vet jag att det var en kompis till mig som såg en hund när vi bad innan och sen så gick han och tittade efter det och sen så var det liksom exakt Gud ledde till den personen. Ja. Har du varit med om något sånt någon gång? Inte vad jag kommer på direkt. Mm. Hur brukar Gud leda dig när du pratar med människor? Hur brukar du känna liksom att den här ska jag prata med? Ja, nej men jag brukar bara köra på. Mm. Försöker alltid. Nej, men jag försöker alltid inleda, är det någon som inte är troende, jag försöker alltid leda in samtalet på någonting med Gud. Det brukar gå ganska snabbt och helt plötsligt är man där. Bara delar sitt vittnesvärd ofta, eller? Brukar det vara så? Nej, inte bara, utan det brukar oftast vara en helig ande som man oftast hör, man bara wow, man tycker om de inte är så intresserade av att höra så tycker jag oftast det själv bara wow, det där var häftigt. Vad säger jag nu? Ja. Så att, Jag vet att du var på, heter det School of Evangelism? Ja, just det. Ett par år sedan nu va? Ja, det var 2012 tror jag det var. Mm. Så, ja. Och då var det ju ganska starka tjänstegåvor som Reinhard Bonnke, Todd White. Ben Fitzgerald kanske, eller olika personer som har det här väldigt starkt över sina liv just med evangelisation. Just det. Och jag vet att några av er som var med fick väldigt starka gudsmöten också. Vill du berätta något om det och om det hjälpte dig sen
att liksom komma ut i det här mer att evangelisera och så? Ja, nej, men det var bara jättestarkt. Det var liksom som du sa, det var jättestarka gudsmän som var där, Reinhard Bonnke, Todd White och många andra. Mm. Så att det var bara jättebra undervisning. Jag kommer ihåg någonting som Reinhard Bonnke sa, att nu kommer jag lägga handen på er. Och innan så var det en annan stark gudsman som la handen på mig. Och innan han, och det är en kedja som går förmodligen hela vägen tillbaka till Jesus. Mm. Liksom, så att nu är ni med i den här kedjan. Och det var liksom, föra smörjelsen eller liksom, ja, ovan. Lite så. Mm. Men sen tror jag självklart att någon kan möta Gud utan att någon lägger händerna på den personen. Men, men det var en jättestark skola. Det var lite som... ja, jag var ute och vittnade evangelisera innan också såklart. Men där kom det ännu starkare. Mm-hmm. Och sen avslutades det hela med, var jag och en vän då som var med på den här. Vi hörde att det var något möte någonstans med någon profet någonstans i någon förort i London. Det var i London då. Och så vi åkte runt och vi tog fel tunnelbana, hamnade vid Wimbledon där och men till slut kom vi in sent. Jag hade någon svart huvtröja på mig, kom in, satte mig långt bak där. Hade aldrig hört talas om den här profeten. Det var, han hette Ivan Allum, han är i himmelen just nu, och hans fru Isabel Allum, jättestarka tjänster. Så vi gled in där sent, hade inte en aning om vilka det var. Så kom han bara fram till mig och sa att ja, jag ser att du har blivit utrustad och varit under utbildning. Och så bara profeterade han framtida tjänst. Det var jättestarkt, så det var en pricken över hit på hela evangelistskolan. Då. Precis, det var väl nästan det starkaste på hela den veckan. Men, ja. Men, ja. Det finns ju olika tjänstegåvor i Guds rike. Och de är ju till för att utrusta de troende att utföra sin tjänst. Just det. Och den helige ande verkar ju på det sättet också då. Liksom genom människor som har en stark gåva eller en stark tjänst på något sätt att förlösa andra människor. Just det. Så att när de lägger händerna på dem så kan man få ta emot något av den helige ande. Just det. Eller hur? Och absolut. Så att man förlösas liksom in i det. Det är häftigt. Ja. Och har du liksom... Vad är du med om nu? Jag vet att du sa att du evangeliserar mycket till muslimer och så. Bland annat, ja. Vad har du sett Gud göra där liksom, de senaste åren här? Ja, senaste åren har jag och min bror, vi kör en liten evangelisationsorganisation på sidan och vi kör mycket digital evangelisation. Där vi bland annat... kör då bland annat... Det, ofta får vi höra att... Nej, men ängeln Gabriel var tvungen att komma till Mohammed för att Bibeln hade ändrats genom åren, den hade skrivits om och nu gick det inte att lita på den, så att nu var han tvungen att komma med den fulla uppenbarelsen. Mm. Men så vi har kört lite kampanjer med, där vi bland annat har blandat in Silverbibeln som är på Uppsala universitet som är skrivet på gotiska. Och den är liksom punkt för punkt som våra biblar idag. Mm. Och den är skriven på slutet av 500-talet. Ja. Och Mohammed fick ju sin uppenbarelse på 600-talet. Mm. Och Bibeln, inget har förändrats. Inget har förändrats. Så vi har kört, jag tror senaste året har vi kört ut 21 miljoner visningar. Bara i Sverige då. 98% ungefär har hamnat i Sverige av den marknadsföringen. Mm. Vi använder oss av ett israeliskt marketingföretag som gör det här åt oss. Så hjälper att få ut videorna. Ja, och det är ju på alla möjliga sajter runt om i hela Sverige. Det kan vara porrsajter eller jaktsajter eller vad som helst. Där är det som mörkast. Där går evangelium in. Precis, med hjälp av judar. Så att, ja, nej, men jag har sett mycket häftiga grejer med muslimer. Bland annat när jag jobbade natt på Scandic Uppland i Uppsala. Mm. Kom det ner en kille som jag såg, tog fram ett cigarettpaket. Jag tänkte, han måste bli frälst. Så kom han in där, började prata med honom. Tänkte, han måste ju bli frälst. Jag såg, han är inte frälst. Mm. Inte bara för att han rökte. Du kan vara frälst och röka, men... men jag såg honom ska köra på. Så jag började predika för honom och han bara, ja, yes, yes. Och så kom vi in på, jag bara, do you know the 99 names of Allah? För jag ville bara visa honom vissa av hans namn, Allahs namn då. Det är inte direkt
Guds namn. Och så sa han, I'm singing the 99 names of Allah. Jag bara, what do you mean? I had a concert in Istanbul for 1 million Muslim youth. Så han var tydligen en av muslimvärldens kändaste sångare. Så han bara, I need to go up to my wife. Så han bara åkte upp och så kom han ner. Han bara, I need to hear more. Och så, ja. Så, ja, jag har fått se en del då. Så han blev väldigt berörd. Och insåg att ja, jag kanske leder flera miljoner ungdomar fel här. Ja. Så ja. Det är ju så häftigt hur den heliga ande leder oss till olika personer. Vi vet inte alls vilka de är ibland. Nej. Vi vet inte vilken impact eller trend det har på deras liv. Och det kan ju påverka hur många människor som helst. Ja, ja, jag fick gick in på YouTube och lyssna på honom efteråt där. Jag bara, wow, vilken röst han har. Alltså, det var så fantastiskt, men samtidigt blir det ju förföriskt. Mm. Så... Det är som andligt i det liksom också. Ja. Mm-hmm. Så, ja. Så jag försökte faktiskt sammanföra honom med, jag kommer ihåg, Artur Simonian som leder en stor församling i Yerevan. Mm. Hade en sångare från Azerbaijan som sjöng fantastiskt. Och tydligen den här muslimska sångaren som bodde på mitt hotell då, han var också från Azerbaijan. Så jag sa att sen, du måste kontakta den här killen. Mm. Mm. Så jag vet faktiskt inte vad som hände efteråt. Men... Bara Gud vet. Ja. Det var ledd av den heliga ande. Det var det viktigaste. Ja, härligt. Jag tror att vi ska göra så här nu. Att jag vänder mig till dig som sitter och tittar nu. Om du har böneämnen, skicka in till oss. Så ska vi be här i slutet av programmet. Vi kommer ta in Jonathan nu och så kommer vi prata lite mer om den heliga ande. Yes. Och sen kommer vi också be för de böneämnen. Och vi förväntar oss att... Heliga ande kommer och rör vid dig där du sitter och vid den som du kanske vill be för, att vi tillsammans får be för alla de människor som är representerade i de böneämnen som är inskickade. Så vi tar en lovsång och snart är vi tillbaka igen. Då har vi fått in Jonathan här i studion igen. Yes. Och Per har vi med oss. Vi tänkte prata lite här sista sjoket innan vi ska be om den heliga ande och hans manifestationer. Och sen även ibland så kan det ju vara så att vi har saker i våra liv som gör att den heliga ande inte kan få liksom fullt tillträde i våra liv och det blir svårt att ta emot saker. Du hade ett exempel där när det gäller tungotalet, att det var svårt att ta emot tungotalet. Ja, när du och Jonathan satt och pratade så kom jag att tänka på min fru innan. Hon, jag sa till Gud att innan jag gifte mig med henne, så hon måste såklart vara frälst, för jag såg henne, jag vittnade för henne när jag jobbade på hotellet. Så jag tänkte, hon var ganska vild precis som jag innan och sådär, så jag sa okej, Gud, bara om det är du, men hon måste vara frälst, hon måste vara andedöpt, hon måste be till, hela det där. Så att men då sa hon, nej, men jag känner, hon var ju frälst och hon var döpt i vatten. Hon sa, men jag känner att det kanske funkar för er med andedopet och talet, men jag känner att jag kan inte ta emot det. Då sa jag, är det någonting du känner att du behöver avsäga? Är det någonting i ditt liv som det kan vara? Ja, som är i vägen. Och då sa hon, ja, jag gick faktiskt till någon spådam någon gång, spåkärring. Så jag sa, men avsäger du det? Alltså, avsäger du allting hon sa och så bryter vi den förbannelsen? Hon sa, absolut. Så då bröt vi den förbannelsen och alla lögner hon hade talat över henne, eller alla förbannelser hon hade talat över min fru Diana. Mm. Och vi märkte ingenting där och då, men vi bad. Det står ju i Matteus 7 att om ni ber om en bröd så kommer inte Gud ge er en sten. Om ni ber om en fisk så kommer ni inte få en orm liksom. Gud är alla goda gåvors givare liksom. Så vi bara tackade Gud och bad om dopet i den helige ande, men vi såg ingenting där och då, vilket man oftast brukar göra. Men hon jobbar inom hemtjänsten, så då gick hon från en vårdtagare till en annan,
Hon berättade också att på morgonen när hon vaknade dagen efter vi hade bett, så bara kände hon bara lovsång på insidan. Hon sjöng inte själv, hon bara hade massa lovsång på insidan och tyckte det var fantastiskt. Mm. Men då gick hon där på jobbet från en vårdag till en annan på en trottoar. Och helt plötsligt bara kände hon, heligande, går du bredvid mig nu? Och helt plötsligt kom det som strömmar levande vatten från hennes innersta. Och det kom som ett himmelspråk blandat med något gammelfranska, sa hon. Så att, då kom tungotalet starkt för henne. Ja. Så det var... Jag tänker att det är något som vi också kan be för om du sitter där hemma och känner att det kanske är någonting som har stått i vägen för dig så att du inte kan ta emot tungotalet eller något annat som du känner ändå att Gud vill ge dig. Då kan vi vara med dig i bön också. Du kanske vill skriva in till oss på sms eller på Facebook. Eller så bara kommer vi också be för det. Så det kommer vi be för, tänker jag. Men den helige ande, han är ju... Alltså, han är ju så bred, så stor. Vi kan inte liksom förstå allting. Eller, vi har inte sett allting än. Och vad han vill komma. Han vill komma på nya sätt hela tiden och man har varit med om liksom så här lite kanske. Mm. Men människor är ibland rädda också för hur han kommer. Ja. Och de tror kanske, vissa tror kanske att han bara kommer på ett sätt. Mm. Men jag tror att vi behöver öppna våra, vidga våra vyer. Mm. För att det människor kan vara rädd för ibland har jag upptäckt är att det liksom är manifestationer av mörkret. Ja. När människor i möten till exempel, att det där är inte den heliga ande, utan det där är bara demoner. Men ibland, jag tror att Gud vill ge oss en ande urskiljningens gåva, det är också en av gåvorna. Mm. Att vi kan urskilja, vad är av Gud och vad är av mörkret? Vad är ett verk av Gud? Vad är det Gud gör just nu i den här människan? Mm. Eller är det att den här personen kämpar med, kanske är demonbesatt, eller kämpar med något mörker som behöver få frihet? Mm. Vad har du för erfarenhet av det här? Nej, men jag tror någonstans så här att det är helt rätt det du säger, att jag tror vissa försöker urskilja det här på ett mänskligt sätt. Men det andliga kan inte urskiljas på mänskliga sätt. Du kan inte säga liksom så här att helige ande får inte lov att göra så här. Han måste vara värdig och han bara måste stå still och liksom typ och så här. Alltså, den helige ande liksom, det är Gud. Mm. Men det var någon som drog ut exemplet om du sticker in fingrarna i eluttaget, då kommer du bete dig på ett speciellt sätt. och jag tänker så här, han är ju kraftens ja. Ande liksom. Ja, men om man läser Bibeln, jag menar, vad händer när Saul kommer upp och vill ta liksom, få fatt på David när han kort till profeten Samuel. Han faller under Guds kraft och han ligger helt utslagen liksom, typ, och liksom, sliter av sina mantel. Så här, typ. Och det står ju så att på pingstdagen så blev de anklagade för att de hade varit druckna av vin. Mm. Så att, men det är ju bara en viss tid på dygnet att de inte hunnit drucka så mycket längre. Mm. Och det är det som Paulus anknyter till, det här tänket att jag menar, du gick och rökte med dina gamla. Men så, det finns någonting som finns att jämföra här. Att det här vinet från himlen. Mm. Det finns glädje. Guds rike består i glädje, rättfärdighet och frid i den helige ande. Mm. Så att när Paulus pratar om att låta sig ständigt uppfyllas av den helige ande istället för vin. Just det. Så finns det också i detta talet om vin också en manifestation av det man kan ibland se kanske bland druckna människor. Du kan absolut bli drucken av helig ande. Du kan fylla dig så mycket så att du tappar kontrollen. Och det gör ingenting. Det gör ingenting om du faller under Guds ande. Det är helt okej. Och jag tror det här är det mänskliga som vill få kontroll på det. Och då är också den här gåvan att skilja mellan andra. Det är inte en mänsklig gåva. Utan det är en andens gåva. Och då måste vi träna upp så vi kan urskilja vad som är från Gud och vad som inte är från Gud. Absolut. Precis, och det står att vi ska hungra och törsta efter den helige ande, så att jag tror att det kan finnas en rädsla. Jag vet själv att jag var väldigt rädd förut att tappa kontrollen över mig själv. Hur ska det se ut om den helige ande kommer och tar över mig och jag inte har någon kontroll och jag bara ligger där på golvet och inte kan komma upp till exempel. Jag var jätterädd för det. Men jag tror att den helige ande, han vill komma liksom och fylla oss, och för när han fyller oss då händer ju någonting. Han utrustar oss, som du sa. Han helar saker i våra liv. Han gör saker. Och sen så måste man vara medveten om att mörkret försöker alltid härma ljuset. Mm.
Och, men man ska inte vara rädd då för den helige andes manifestationer. Mm. Men det finns den här urskiljningsgåvan man kan få, att ibland så kanske det inte är av Gud. Mm. Och då är det något som man kan, liksom, då får man be där. Mm. Och liksom förstå det, att det kan vara befrielsen som behövs. Mm. Men ibland så är det Gud. Mm. Ofta är det Gud, ja. När det är i vatten. Och liksom att man vågar släppa den här kontrollen som man ofta liksom... svenska kontroller. Lite försiktig kanske. Och sådär. Men jag tror att Gud vill, han vill komma på nya sätt, och han vill röra sig bland sitt folk, och han vill röra sig även liksom, jag tänker på Azusa Street, den här väckelsen som var för mer än 100 år sedan, nu är det ju i USA. Ja. Där kom den helige ande på väldigt många olika sätt. Mm. Ett sätt som man kom på, det var liksom just som det står i Apostlagärningarna, som eld, så att de trodde att det brann flera gånger i det huset där de var. Så brandkåren kom flera gånger. Mm. Liksom, det är inte bara i apostledningarna vi läser om det, utan inte bara i Bibeln, utan det är till för idag också. Exakt. Per, har du erfarit här någon gång att den helige ande kommer liksom, att det sker saker? Ja, absolut. Ja, säga om det. Nej, men han kommer ju oftast med glädje liksom. Han vet hur allting kommer sluta. Det står i Uppenbarelseboken, alla tårar kommer torkas. Jag menar, jag brukar bara vara fylld av, när jag är fylld av honom så är jag fylld av glädje. Men samtidigt kan han komma skarpt också. För han älskar alla, han vill dra in alla i Guds rike. Så ibland kan man verka som man är väldigt hård eller fördömande, men den helige ande är skarp också. Till rätta visning. Ja. Mm. Och det är ju av kärlek. Älskar du någon så säger du sanningen. Han leder oss till omvändelse. Ja, precis. Mm. Så att, ja. Mm. Nej, men det finns mycket mer att upptäcka. Den helige ande. Och absolut. Jag tror att vi ska släppa rädslan. Liksom. Ja, men jag tror det. För någonstans så... rädsla för oss oftast bort från Gud. Mm. Och jag menar, himlen, alltså, om jag får säga så här. Det finns en gudsman som levde många år sedan i Sverige på 1900-talet. Om det var i pingströrelsen kanske, han var en stark gudsman, stark i helige ande. Och när han dog, när han låg på dödsbädden, så hade han en bekant eller en medtjänare bredvid sig. Och han på något vis så gled han in i deras eviga sömn eller döden och kom tillbaka. Och så ställde hans vän då en fråga. Men Georg, jag tror det var Georg Gustafsson kanske. Var har du varit någonstans? Jag var varit i himlen, sa han på småländska. Jaha, det var väl härligt, sa han. Nej, det var roligt, säger jag. Jaha, du menar att det var härligt då? Nej, säger jag. Det var roligt. I himlen har man roligt. Alltså, det var den här typiska... Alltså, det är glädje. Alltså, Gud är inte det här stela och kontrollerade allt, utan Gud är glad. Alltså, vi kallar det barnaskapets ande. Mm. Men om han vill att någon ska liksom falla i marken och sova där och få bli berörd av Gud och liksom bli återupprättad eller något sådär, då gör han det. Mm. Och vem är vi att säga till att det där inte är Gud och vad Gud får göra och inte göra? Mm. Utan någonstans så låt Gud vara Gud. Mm. Och låt allt kött vara stilla och tyst och bara respektera det. Mm. Absolut. Och ibland är det ju så också att, som du sa, genom att sticka in händerna i elkontakten, ibland så blir det ju... vi har ju mänskliga kroppar. Mm. När den helige ande kommer ibland så klarar inte vår själ eller kropp av det riktigt. Så det kan ju bli att folk skakar och det blir saker liksom behöver komma ut. Mm. Alltså saker som har betryck över människor behöver släppa. Och det kan se ut på lite olika sätt. Jaja. Ibland är det stilla. Gud kan komma stilla. Vi bara är inför honom och han befriar oss och han helar oss när det är stilla. Mm. Ibland kommer han som en kraftfull vind, står det. Och han, jag tänker på Israels barn, när han var som en eldstod och en molnstod som förde dem fram. Det finns mycket exempel i Bibeln på, liksom, det är nästan aldrig som att Gud kommer på samma sätt. Nej. Utan att det är olika sätt han uppenbarar sig på, för att han är Gud och han är oändlig i sina uttryckssätt. Ja, precis. På samma sätt som han har skapat oss med väldigt skilda liksom personligheter och så. Allt det finns ju i Gud. Alltså alla olika uttryckssätt, alla liksom olika, för att kunna nå olika typer av människor. Det finns en sak som jag tänker på.
Men det här är bara några få saker. Och det är lite roligt för att jag vet att det är så att Jesus, han blåste på sina lärjungar så att ta emot heliga ande, så blåste han på dem. Mm. Och han talade till soldaterna och de trillade omkull av Guds kraft. Mm. Och det vet jag ibland har kommit för mig, att jag upplevt att en helig ande bara liksom kommit att, alltså ingett i mig att kanske blåsa på någon. Alltså att, och då märker man också att Gud har berört människan. Mm. För då är det inte liksom min ande direkt. Colgate. Nej, men det kan, då är det Gud liksom. Och det är liksom precis som handpåläggen. Men vad är det egentligen? Men om det är Gud, då är det något speciellt. Det kan vara att helige ande uppmanar dig att kanske, jag menar, du bara känner starkt, men jag måste ropa. Du ber så att du ber i tungor. Mm. Du bara känner starkt, bara, men du får så nöd i ditt hjärta att det bara någonting, bara du vill bara ropa i den helige ande. Mm. Och då gör du det. Och då händer det saker. Mm. Så att våga liksom ge utrymme för den helige ande. Mm. Inte hålla på och sätta upp en massa ramar. Här helige ande får du röra dig. Och gör du någonting utanför detta så är det inte du. Mm. Men det är inte rätt att göra så. Ja. Men den helige ande kan leda, så jag kommer ihåg en specifik situation i mitt liv. Då hade jag varit sjuk, ganska sjuk under en termin, och sen så blev jag sjuk igen. Och det var liksom, och sen så gick jag på ett lovsångsmöte och satt där, och det var stark lovsång. Sen kände jag helt plötsligt att nu håller jag på att dö, alltså fysiskt, jag håller på att dö liksom. Och jag tänkte, vi måste ringa ambulansen, för nu håller jag på att dö. Det var verkligen speciellt. Men så tänkte jag, det här kan också vara andligt. Mm. Och då valde jag att tänka att det här är nog andligt. Att det var ett sånt tryck på min kropp och liksom på hela mig. Mm. Så då gick jag längst bak i lokalen och började be. Och då kom Gud över mig, alltså heliga ande kom över mig. Och jag började ropa i barnsnödsbön, kallar man det. Liksom att det bara kom som ett rop från mitt innersta. Mm. Och jag bad så kanske en halvtimme, en timme, vet inte hur länge det var. Under lovsången som fortsatte. Mm. Och helt plötsligt bara släppte betrycket. Mm. Ibland kan det liksom vara ett fysiskt tryck till och med över våra kroppar eller över våra sinnen. Mm. Gud, helig ande kommer då och liksom ger uppenbarelse. Mm. Som han gjorde då, det här kan vara andligt. Och sen så gav han verktyg. Ja, just det. För att, men alltså, ofta är det en atmosfär där Gud rör sig. Mm. Här var det ett lovsångsmöte där jag kunde få också den hjälpen. Exakt. Där Gud rörde sig i lokalen. Liksom. Mm. Och det var lite speciellt då. Det var en person längre bort som inte kände mig all, eller som hon kände mig, men hon visste inte alls vad pågick, som såg verkligen hur något lämnade mig liksom. Wow. Sådär. Och grejen är så här, att det här är betrycket. Alltså, vi talar ju förut om en andlig geografi, att där man är bättre, där var det frihet. Mm. Att det finns ju också betryck över människor, över platser, över liksom, ja, institutioner. Och det här kan man liksom bara, det här kan ju brytas. Mm. Men får du urskiljning profetiskt vad det är för någonting, då kan Gud ge dig redskap att se en förändring. Ja. För det är lätt att vi tittar så här med fysiska ögon och bedömer det på ett fysiskt sätt. Mm. Och då förstår vi inte det, men vi måste ha heligandes hjälp. Han är våran hjälpare. Yes. Att urskilja och förstå situationer. Mm. Inte bara personer, men också situationer. Mm. Så det, han är bra. Ja, det är bra. Det kan vi komma överens om. Amen. Amen. Och vi ska faktiskt ta och börja be strax. Vi tar och går in i en lovsång. Och skriv om du inte har skrivit än och vill ha med ditt böneämne på Facebook eller på SMS. Så ska vi be. Ja, nu hörde ni vår tekniker här, Doxia, som brukar vara med oss här från Stockholm. Och hon berättade då om Vision Sverige, vårt arbete, och som hon sa så har vi ett mål att samla in 1 miljon kronor. Och det kanske låter jättemycket, men jag tror så här att när vi alla hjälps åt så kommer Gud med sin nåd. Och han kommer och gör så att vi kan fortsätta bygga hans rike och få in de här pengarna också. Så att om du känner att den helige ande manar på ditt hjärta att stå med oss och välsigna den här tv-kanalen, att kanske bli partner och ge en summa varje månad eller att ge en engångsgåva, så vill jag bara uppmana dig, uppmuntra dig att den här kvällen vara med oss här på Vision Sverige. För Vision Sverige, vi gör väldigt mycket. Vi har många olika programledare. Vi har tekniker, vi har kameror, vi har teknik. Och speciellt tekniken behöver vi uppgradera och köpa ny ibland. Och vi har nu 3 olika studios i Norrköping, i Stockholm och en i Göteborg. Så att det behövs en del utrustning. Och sen så ibland så reser vi också runt och
filmar på olika konferenser så att vi får ta del av vad Gud gör runt om i vårt land och också även i Norge ibland och så. Så att det är fantastiskt allt som vi står i, och men jag tänker också att vi behöver stå tillsammans i det här. Så jag vill uppmuntra dig, om du känner att den helige Ande manar dig att stå med oss, så ge en gåva den här kvällen, och numret finns på skärmen. Nu ska vi gå in i en stund av bön. Det är många som har skickat in böneämnen. Om du känner att du har ett böneämne som du inte har skickat in, varsågod. Och skriv på Facebook eller smsa, eller så kan du också ringa till vår bönetelefon där någon sitter och svarar och kan be med dig live. Ja, vad känner ni? Är ni peppade? Nu kör vi! Vi inbjuder vid den heliga Ande. Han är redan här såklart. Men han ser ju alla de här människorna som har sänt in, och han känner deras situation. Han är Gud, han har skapat dem. Och han är också den som kan återupprätta och hela och befria. Och, så att vi kommer alla in i det som han har för oss. Så att jag tänker att vi börjar be, helt enkelt. Ja, tack Jesus för att du är här mitt ibland oss just nu. Jag tackar dig också för att du är i varje hem som öppnar upp för dig just nu. Jag tackar dig för att du bara kommer in just nu med din närvaro, med din kraft och med ditt liv. Vi öppnar våra hjärtan just nu. Heliga Ande, vi tackar dig för att vi får tro på det du har sagt, att när två eller tre kommer överens om något och ber om något i ditt namn, Jesus, så ska det ske. Så ska Fadern höra ifrån himlen. Amen. Och bara sända ner gåvor och sända ner välsignelser. Jag tackar dig för det, Jesus. Tack, Jesus. Vi bara lyfter upp ditt namn den här kvällen. Vi tackar dig för ditt blod, Jesus, som rann på korset. När du offrade dig själv för mänskligheten, när du offrade dig själv för mig. Han offrade sig för dig som sitter där hemma. Du kan bara ta emot helande upprättelse genom att tro på det han gjorde. Det är inte bara en gång frälst och sen finns det inget mer, utan det är kontinuerligt. Vi kan fortsätta att bara ta emot ifrån Gud. Han har alltid någonting som han vill göra i våra liv. Han har alltid någonting som han vill ställa till rätta och göra nytt. Jag tackar dig för det, Jesus. Tack. Halleluja, Fader. Tack. Vi välkomnar dig, helige Ande. Kom, helige Ande, och rör vi oss, och rör vi dem som lyssnar. Herre, vi bara ber att du rör vid varje bönämne just nu. Vi bjuder in dig, helige Ande. Vi tackar dig för att du har kraften, du har makten, du har all möjlighet att förändra, och du vill det också. Vi prisar dig, Herre Jesus Kristus. Vi tackar dig, Gud Fader. Halleluja. Gud, vi bara börjar här med att be för Merita. Tack, Jesus. Som skriver att hon vill att vi ska be för hennes oroliga hjärta. Och jag vet inte om det är fysiskt eller om det är att du bär på någon sorts börda eller tyngd. Men jag bara ber för dig just nu, Merita. Att Gud ska beröra dig. Att han ska komma med sin heliga Ande och bara röra vid dig där du sitter just nu. Eller där du står just nu eller ligger just nu. Jag tackar dig, Jesus, för att du ser Merita. Du vet det som tynger hennes hjärta, eller om det är fysisk sjukdom, så bara tackar dig för att du rör vid henne just nu med din heliga Ande. Jag tackar dig för mirakel in i hennes liv, att du gör allting nytt för henne, Gud. I Jesu namn, Jag tackar dig, Herre Gud, att du låter all den här tyngden över Meritas hjärta. Vi talar till dig tyngd, vi talar det som tynger henne. Släpp i Jesu namn. Lämna i Jesu namn. Vi bara talar frihet. Liv och glädje till hennes hjärta, till henne, Gud Fader. Helige Ande, blås på henne. Och fria henne med Jesu namn, Herre. Halleluja. Här vill du be för en man som är svårt psykiskt sjuk. Och det är kris i familjen. Ja, Fader, vi bara tackar dig. Tackar dig för den här mannen och den här familjen. Jag bara tackar dig. Jag tackar dig att du kommer med klarhet till den här mannen just nu. Och vi underordnar oss Gud. Och därför kan vi stå emot Satan.
Så vi bara står emot varje ande som försöker skapa psykisk sjukdom i den här mannen. Så vi bara befaller dig, Satan, i Jesu namn. Släpp taget om den här mannen nu, i Jesu namn. Du har ingen rätt att trakassera honom eller den här familjen. De underordnar sig Gud, och därför kan de och vi stå dig emot. Så släpp taget nu i Jesu namn. Och Fader, jag bara ber nu att fyll honom med din heliga ande. Kom med klarhet till honom. Jag bara tackar dig för det just nu. Kom med ditt ljus, din glädje och din kärlek just nu i Jesu namn. Vi bara bryter varje ande av fruktan i den familjen just nu. Fruktan om att Satan ska få fullkomligt fäste och bara förstöra och rasera allting. Vi bara binder upp fruktan just nu i Jesu nasaréns mäktiga namn. Vi bara tackar dig, Herre, för glädje i den familjen. Smörj speciellt den mannen med glädjens olja mer än hans familjemedlemmar. Låt det bli ett kännetecken för honom. Ja, men där är den där glada killen, där är den där glada mannen. Vi bara ber om det. Så vi bara förlöser din helande mirakelkraft över honom. Fyll honom från insidan och ut. Låt det bara flöda, bara strömma över honom. Vi bara tackar dig för det just nu. Bara glädje in i den familjen nu. Bara glädje. Låt glädje i dig bli deras styrka. Glädje i dig bli deras styrka. Låt dem bara garva ut den här anden som försöker trakassera dem just nu i Jesu namn. Så bara skratta åt den där anden. Haha. Skratta ut honom, han har ingen makt. Där, den heliga ande, där är frihet. Så vi bara tackar dig. Så bara stå enade och tala ut att vad helst två eller fler är samlade i Herrens namn, där är han mitt ibland er. Så vi bara tackar dig. Mörker, fly nu i Jesu namn. Jesu namn. Amen, amen. Tack Jesus. Tack. Tack för liv och frid. Tack, tack. Lakihana, sia. Det finns flera som lyfter upp sina anhöriga för frälsning. Rosa ber för sin son och för sin mor och far. Och för sin fars hälsa. Jonathan, vill du bara lyfta upp Rosa här? Gud, vi tackar dig för Rosa i Jesu namn, Herre. Vi välsignar henne, Gud Fader. Ja, tack. Och just nu så bara be, Gud Fader, för dem i hennes närhet som inte är frälsta. Herre, Gud, vi bara kallar på dem till frälsning, Gud Fader, i Jesu namn. Och vi bara ber dig, Gud Fader, att du gör ett verk i deras liv. Att du frälser dem, Gud Herre, att du löser dem från det som håller dem borta från dig. Vi bara binder upp dig i Satan i Jesu namn. Vi talar till dig, släpp dem i Jesu Kristi namn. Herre, vi välsignar deras liv, Herre. Vi bara ber att du ska förvandla dem, vända upp och ner på dem. Och vi bara ber att de ska få möta Jesus. Jesus, låt dem få möta dig, Herre. Jesus, de blir förvandlade, Gud Herre. Bara ber om en förvandling i deras liv, Gud Fader. Att de ska gå från mörkret till ljuset. I Jesu Kristi namn, Gud Fader. Tack, Herre, för din frälsande kraft. Tack för din frälsning i Jesu Kristi namn, Gud Herre. För vi bara talar liv till dem. Vi bara talar frälsning över dem, Herre. Jesu Kristi namn, Gud. Vi tackar dig, Fader, för att du är god, Herre. Åh, Fader i himlen. Vi bara ber just nu, Gud Fader, att du sänder änglar in i hennes familj, Gud Fader, att röra vid dem, att möta dem, Gud Fader, med frihet, Gud Fader, och frälsning. Vi tackar dig, Gud Fader, i Jesu Kristi namn, Gud Fader. Och för hennes pappa också som är sjuk, vi bara tala hälsa, liv och läkedom i Jesu namn över honom. Tacka dig för god hälsa. Och varje sjukdom går i Jesu namn, varje svaghet och krämpa, lämna i Jesu namn. Tack för att du upprättar hans kropp och helar honom, botar honom, Gud Fader. I Jesu Kristi namn. Vi tackar dig för det, Gud Fader, för att hos dig finns det läkedom och hälsa. I Jesu namn. Amen, Gud Fader. Blodets beskydd över dem. I Jesu namn. Jag lyfter upp Pia också. Amen. Skriver att be för min dotter att hon ska få möta Jesus och vara frisk och klara av skolan. Så vi bara lyfter upp Pias dotter just nu. Ja, tack Jesus. Tack Jesus. Att Pia är med också och be, och ni som är där ute också med och be för Pias dotter. Vi tackar Jesus att du ser den här dottern. Du vet exakt vem hon är. Du har kallat henne vid namn. Och du kommer också kalla henne vid namn. Jag tackar dig Jesus. För att du kallar henne vid namn. Att hon ska få möta ett personligt möte med dig Jesus. Vi bara ber om det. Kalla på henne in i ditt rike, Gud. Jag tackar
tackar dig för att du ska välsigna henne. Och ge henne ett läshuvud, klarar skolan med bravur i Jesu namn. Jag tackar dig Jesus, att hon ska få vara frisk, att hon ska få leva ett långt liv, att hon ska få se din härlighet, att hon ska få se din kraft i sitt liv. Jag tackar dig för det Jesus också. Jag ber för Pia och hela hennes familj, att hon ska få uppleva dina välsignelser. Jag tackar dig också för att om det är någonting som de behöver ekonomiskt, välsignelse, be också över deras familj, att de ska ha allt som de behöver. De ska ha allt som de behöver. Tack Jesus, allt som de behöver. Tack Jesus. Gunnel önskar att ni ber för hennes slitna kotor och diskar, och hon har väldigt mycket smärta. Vill du be för Gunnel? Ja, Fader, vi bara tackar dig för Gunnel. Vi tackar dig för att i himmelen så finns inga sjukdomar, det finns inga krämpor. Så vi bara ber, Fader, just nu, så som det är i himmelen, låt det så bli i henne också just nu. Så vi bara befaller all smärta, släpp taget nu i Jesu namn. Varje kroppsdel som behöver bytas ut, så vi ber från ditt himmelska förrådshus, nya kroppsdelar där det behövs i Jesu namn. Men vi förlöser din helande mirakelkraft rakt in i henne just nu. Hela hennes varelse, vi bara tackar dig. Vi tackar dig Herre. Så vi bara tackar dig för att hon är helad genom dina sår. Halleluja. Så sjukdom, svaghet, släpp taget nu i Jesu namn. Släpp taget i Jesu namn. Jesus, vi bara tackar dig. Och vi bara ber att du smörjer henne med glädjens olja. Låt glädje i dig vara hennes styrka. Låt den glädjen bara översvämma henne varje dag. Vi bara tackar dig helande just nu i Jesu namn. Amen. Jag vill också bara berätta att vi har fått in en del bönesvar. Och ett av dem är att vi bad för en man som låg på sitt yttersta i covid på sjukhuset. Och Gud använde läkarna och så att nu är han tillbaka hemma igen. Så att vi bara tackar Gud, tack Jesus för det bönesvaret, att du räddade den här mannens liv. Vi bara tackar och lovar dig att han nu är tillbaka hemma och att han ska få bli helt återställd, Jesus. Jag tackar dig för det. Vi ska be här för Tilde, 15 år. Hon har opererat magen 3 gånger under de senaste veckorna. Och det är hela tiden bakslag och hon är tillbaka på sjukhuset nu. Så vi ska lyfta upp henne. Men att han ville lyfta upp Tilde. Och vi ska be till då hennes mamma får uppleva att de är omslutna av förböner. Och vissa dagar är de nära att ge upp, men vi ska be att de inte ska tappa hoppet och att Tilde ska bli frisk. Det Gud har gjort förut, det kan han göra igen. Vi vet att Gud har gripit in i många situationer när vi har bett, och vi bara ber för henne. Halleluja. Tack för Gud för Tilde. Tackar dig Jesus att du sträcker ut din hand just nu och rör vid Tilde i Jesu namn. Du håller din hand över henne Gud Fader och du rör vid just nu i Jesu namn. Tack för din läkande hand Jesus över Tilde Herre i Jesu namn. Tack Gud Fader att du precis som du reste upp den här flickan Gud Fader från hennes säng. Du sa hon sov bara och du var väckt upp henne Jesus Herre. Precis på samma sätt så här tackar jag Herre Jesus att du står vid Tildes säng. Du rör vid henne och du botar henne och du reser upp henne Gud från hennes sjuksäng Herre i Jesu namn. Tack Jesus att du rör vid henne Herre i Jesu Kristi namn och läker henne fullt ut Herre i Jesu Kristi namn. Vi tackar Gud för fullkomlig läkedom, fullkomlig hälsa i Jesu namn. Alla krämpor, alla sjukdomsandar, gå i Jesu namn, gå Satan i Jesu namn, släpp henne Jesu namn. Tack Herre för läkedom i Jesu namn. Och vi bara ber också om att du ska omsluta till då hennes dotter i Jesu namn, Gud Fader. Välsignelse över dem, Gud Fader. Trygghet, frid och glädje, Gud Fader. Halleluja, Fader i himlen. Tack för din frid som övergår allt förstånd, Gud Fader. Tack också för en trosatmosfär omkring dem, Gud Fader. Och vi binder upp fruktan, Gud Fader, och otro, Herre. Bara ber om en trosatmosfär, en trons ande. Tack, Gud Fader, att de får bara tacka dig och tro dig om att du läker dem, Jesus. Du läker till det. I Jesu Kristi namn. Tack för din läkedom, Herre. I Jesu namn. Amen. Ja, tack Jesus. Ja, Jesus. Be för en man som är 81 år, har Parkinson och brukar ramla och har fått ont i ryggen. Be för hans frälsning. Ja, Fader, jag bara tackar dig. Jag tackar dig för att du har gett
Din son Jesus, namnet som är över alla andra namn. Parkinson, namnet Jesus är över dig. Så vi bara befaller dig, Parkinson, släpp taget i namnet Jesus. Vi bara tackar dig för att ditt blod köpte honom fri på korset. Vi tackar dig att han är helad genom ditt blod. Genom dina sår är han helad. Jag ber att du uppenbarar dig starkt för honom i drömmar och visioner. Visa honom allvaret med himmel och helvete också. Det kan låta hårt, men jag ber att du skakar om honom i grunden och visar allvaret med himmel och helvete. Dess realitet, att det är på riktigt. Att han är bara ett steg ifrån helvetet om han dör utan dig. Så skaka om han i grunden. Och som ett tecken på din godhet, hela honom just nu. Sträck ut din hand och hela honom just nu. Vi bara tackar dig för det. Så vi befaller dig, Parkinson, en gång för alla. Släpp taget om honom. Och allt som behöver helas på grund av det Parkinson har orsakat, så ber vi just nu, Fader, förlös din helande mirakelkraft över honom. Varje cell inifrån och ut, alla nervbanor, allting som behöver helas, var helt nu i Jesu namn. Just nu. Jag tackar dig, Helige Ande, att du är den som kommer med överbevisning om synd. Kom med din kärlek och din omvändelse till honom. Dra i hans hjärta. Dra i hans hjärta. Tackar dig just nu. Visa dig. Visa honom att du kan bli hans hjälpare i allt. Hans glädje. Ja. Visa att du kan bli hans glädje. Så vi bara tackar dig. Vi bara bryter och går emot all form av fruktan som kan få honom att hålla sig borta från dig, Gud. Så varje ande av fruktan, släpp taget nu i Jesu namn. I Jesu namn. Vi bara förlöser himmelen över honom. Vi bara förlöser Guds rike över honom just nu. Vi bara tackar dig. Tackar dig för hans frälsning. Först och främst för hans frälsning, sen för hans helande. Jag tackar dig för det just nu i Jesu namn. Amen. Tack Jesus. Och Anna-Lena, vi bara står med dig just nu i båda dina bönämnen som du har skickat in. Ditt syskonbarn som har cancer, är ensam mamma, inte frälst. Be att Gud rör vid henne och att hon blir helad och frälst. I Jesu namn så bara ber vi om ett mirakel tillsammans med dig. Anna-Lena, vi ber om ett mirakel för den här kvinnan. Jag tackar dig för ett helande till hennes kropp, men också till hennes själ. Till hennes hjärta, att hon ska få en tro på dig, Jesus. Du ska uppenbara dig för henne. Använda också Anna-Lena och tala in i hennes liv. Gud, jag bara ber. Vi bara begär henne till frälsning just nu, Jesus. Vi bara ber om helande till hennes kropp. Vi bara befaller den här cancern att ge vika i namnet Jesus. Vi bara talar till varje cancercell att dö i namnet Jesus. Tack Jesus, vi tackar dig för det, Jesus. Och vi ber också för Gunnel som har utslag i hela kroppen med klåda. Vi ber för hennes helande, vi ber för hennes frälsning, Gud. Vi lyfter upp Gunnel, du vet vem det är, Jesus. Du ser, du känner henne vid namn, du ser vem det är, du vet vad hon gör just nu, Jesus. Jag tackar dig för att den här klådan är ingenting för dig. Det kan du bara ta bort i ett andetag, Gud. Jag bara tackar dig för att vi får bara tala till hennes hud, till hennes kropp. Att bli återställd. Var än det här kommer ifrån, så bara talar vi till hennes kropp just nu. Att bli återställd, att bli fullt helad. Jag tackar dig för övernaturligt liv in i hennes kropp, Gud. I Jesu namn, i Jesu namn. Det finns en man som önskar att bli fylld av den heliga ande, och jag tror att det är flera här som tittar nu som också önskar att bli fylld av den heliga ande, att bli fylld av hans eld, att bli fylld av hans kraft. Och jag tänker också på det här, Per, som du delade, att det kanske finns saker som står i vägen ibland, men jag bara vill att du ska be för de här människorna och också bara befalla det som kanske står i vägen. Det kan vara att du till exempel som Pers fru här har varit i kontakt med kanske New Age eller okkultism på något sätt. Då är det viktigt att du avsäger det och säger att jag vill inte ha något med det här att göra, och jag bara ber om förlåtelse, så ska jag också Per be och bryta det här över ditt liv. Ja, och förlåtelse, när du sa det så kom jag på att förlåtelse är någonting kan verkligen blockera. Vi var faktiskt på en New Age-mässa och vi brukar ställa upp ett bord och ha lappar där det står gratis befrielse, gratis helande. Och det var en kvinna som jag bad för. Hon upplevde inget helande, hon hade ont i ryggen. Och så sa jag, då kom kunskapens ord och sa, har du oförlåtelse i ditt liv? Ja, min mamma var ett svin. Hon kunde inte förlåta sin mamma, men då ledde jag henne i bön med hjälp av den helige ande. Till slut sa hon, jag förlåter min mamma. Jag sa, skriver under. Hon sa, jag skriver under. Och så bad jag för hennes rygg igen. Bam, då släppte det. Så att
är du där ute och du har oförlåtelse i ditt liv, förlåt direkt. Mm. Jesus sa till och med, om ni inte förlåter andra så kan inte Gud förlåta er. Mm. Så börja med det, och sen i Jesu namn så bryter vi allt och står emot allt som står i vägen. Ni där ute som vill bli döpt i den helige Ande, avsäger allt det okulta, allt som har med mörkret att göra. Bara sträck upp era händer till Gud just nu. Och be om dopet i den helige Ande, för Gud är god. Han är den som ger allt som är gott från himmelen. Och den helige Ande är redan utsänd. Så vi bara går emot och bryter allt som står emot dopet i den helige Ande just nu. Och vi bara tackar dig, Fader. Vi kommer överens med dem i bön. Vi ber om dopet i den helige Ande och eld. Amen. Just nu i deras liv. Just nu, Jesu namn. Maranati karana terele si karanande. Tala ut det. Ramata arase kerele si paralababasa korolobo orosonda. Relele si ralama terele miata. Zambara la masikia la sayata horo loko. Embrele li sarala la som strömmar och levande vatten ur ditt innersta. Rebe seleki baralana sandere le tikia. Rosso loko horo lo se eletia. Namrele le si bahana serelikia. Tack Fader, tack Fader. Vi tackar och prisar dig. Vi tackar dig. Tackar dig för att du sänder den helige Ande. Tack. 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 Tack Jesus. Vi är också för den här mannen och kvinnan som behöver ett mirakel, och du vet Gud vad det är för mirakel som de behöver. Vi tackar dig för att du har öppnat himlens fönster och utgjuter av din ande och dina gåvor och dina mirakler just nu över deras liv. Jag tackar dig för att du öppnar himlens fönster över dem just nu. Jag tackar dig för det, Gud. Och jag tackar dig också för om det finns par här som inte kan få barn. Så bara be just nu att du ska hela eller göra nytt. Att du ska skapa liv, Gud. Jag tackar dig för att jag bara får förlösa dig just nu. Jag tackar dig för att du har sagt att vi ska föröka oss och uppfylla jorden. Och då betyder det också att du kan göra ett mirakel, Gud. Så jag tackar dig att du gör det för de människor Tack. Som önskar dig den här kvällen. Be för en vän att han återförenas med sin fru och sina små barn. Amen. Vi tackar dig för den här vännen, Gud Fader. Vi bara binder alla otrohetsandar i Jesu namn. Och vi bara kallar honom tillbaka i Jesu namn. Kom tillbaka i Jesu namn. Och allt som har ställt till i hans tankar och känsloliv som gjort att han lämnat bort. Vi bara binder upp det i Jesu namn. Vi bara ber Gud Fader att han ska vända tillbaka, Gud Fader. Vi bara ber att du sänder ut dina änglar, Gud Fader, och drar honom tillbaka, Gud Fader, att han får syndanöd. Då bara känner att vad håller jag på med egentligen? Och vi bara ber Gud för att hans samvete ska vakna i Jesu namn, att han ska bara komma tillbaka precis som den förlorade sonen. Och vi bara ber om en total och underbar försoning, Gud Fader. Där alla sår får läkas, där han får börja be om förlåtelse. Där båda kanske får be om förlåtelse, Gud Fader. Och vi bara ber dig om nåd i Jesu namn och upprättelse för den här relationen, Gud Fader. Tack Herre för att du är en mästare på att läka relationen, Gud Herre. Och vi lovar och prisar dig, Gud Fader. Vi bara ber att du bara ska komma här, Gud, med din nåd över situationen och göra ett mirakel, Gud Fader. Gud, vi bara ber att du ska verka detta, Gud Fader, i Jesu Kristi namn, Herre. Halleluja, Fader. Kommer i nåd och Gud, blodets beskydd över detta, i Jesu namn. Amen. Jesus, jag tackar dig för att du ser alla de här som har, det är många som ber för att de har smärta i kroppen, eller det finns någon som har smärta i kroppen. Jag ber för Rosa. Jag bara talar till den här smärtan att försvinna, vad den än beror på, om det är artros, om det, vad det än är, om det är leder, om det är något annat i kroppen som inte är friskt. Så jag tackar dig för att jag får bara tala till den här smärtan att försvinna just nu för Rosa i Jesu namn. Samma sak med Birgitta. Smärta och svullna ben och fötter, Gud. Jag bara tackar dig för att blodcirkulationen ska börja fungera igen, att vattnet ska gå ur fötterna. Jag tackar dig för full hälsa övernaturligt för henne just nu, att hon ska kunna komma in i sina skor igen. Jesu namn. Jag tackar dig för Åkes fru som är sjuk och har besvär i hela kroppen. Jag tackar dig också för där kommer du just nu med helande. Vi förlöser. I tro så ber vi,
Jesus. Vi bara tackar dig för att du har sagt att vi ska lägga händerna på de sjuka och de ska bli friska. Så åka om hon finns där hos dig nu, så lägg händerna på henne också. Så ska den heliga ande verka genom dig. Och vi står med dig. Sen så är det en annan kvinna här som har ont i kroppen också, sover dåligt, kan nästan inte äta något. Hon är en stark gudskvinna så att hon får mycket påhopp till och med från de närmaste. Per, vill du be för den kvinnan? Upprepa en gång till. Hon har ont i kroppen, sover dåligt och kan nästan inte äta något. Hon är en Guds kvinna, men hon får mycket påhopp från anhöriga. Yes. Ja, Fader, jag bara tackar dig för den här kvinnan. Du har sagt att det är dina. Får god sömn, så jag bara tackar dig. Jag ber att du kommer, visar henne att hon verkligen tillhör dig. Låt all form av otro släppa taget om henne. Vi ber om en god natts sömn där. Vi bara tackar dig. Så som det är i himlen, så också i henne. Och smörj henne också med glädjens olja. Vi bara tackar dig för det just nu i Jesu namn. Och vi bara står emot och binder upp. Följer sig kommer när vi följer dig, men ge henne frid. När det kommer till hennes familj där. Kom med ett stark övervisning om synd för hennes familj, att de ser att det de gör är orättfärdigt, att attackera henne för den smörjelsen hon bär på. Så jag bara tackar dig för helande, varje ande av fibromyalgi, vad helst den är som orsakar smärta. Släpp taget, kom ut i Jesu namn. Så vi bara talar frid, Guds frid över dig, Guds shalom över dig. Hela din varelse, ande, själ och kropp just nu i Jesu namn. Låt henne sova som en bebis i natt. Låt henne vakna mer utvilad än någonsin just nu i Jesu namn. Manana sikia. Jag känner att det är flera där ute som kanske aldrig har fastat, men som behöver fasta. Bara genom att fasta 72 timmar så kommer ditt immunförsvar att nollställas och det kommer boosta. Så jag bara känner att det är flera där ute som behöver träna sig och fasta. Och det kommer rätta till mycket i era kroppar. Så jag bara tackar dig för det just nu, Fader. Och jag bara kände det just med ande av fibromyalgi. Många som har ont i kroppen, de kan inte sätta fingret på vad det är. Läkare kan inte sätta fingret på vad det är. Det är en smärtans ande, det är ande av fibromyalgi, så vi befaller dig släppa taget om Guds folk just nu i Jesu namn. I Jesu namn. Jesu namn just nu. Och Fader, jag bara ber också just för den här kvinnan, Gud Fader, att om det är vassa tungor och människor som har talat illa, om det har förlöst förbannelser och sjukdomar genom dessa ord, så bara bind vi dessa ord i Jesu namn. Vi bryter varje förbannelse i Jesu Kristi över vårt liv. Och bara bryter allt detta i Jesu namn. Vi bara ber om läkning, Gud Fader, i Jesu Kristi namn, Herre. Jesu namn. Och jag ber för dig som också har skickat in det, att du ska bli mött till både ande, kropp och själ av Gud. Du ska få känna Jesus. Jag bara tackar dig för att jag får förlösa din frid, Jesus, över den här personen just nu. Tackar dig för över hela familjen, blodets beskydd. Jag ber att den här personen ska höra dig tala. Du ska få bli känslig för den helige ande, hur han talar till dig, kanske genom Bibeln, kanske genom drömmar, kanske genom ord från människor. Jag tackar dig för att du, helige ande, ska tala på ett tydligt sätt till den här personen. Jag tackar dig för att betryck och mörker får vara fjärran ifrån dig, att du ska få leva i Guds frid under hans beskydd. Jag tackar också för att jag får stå med. Det är flera anhöriga här som också ber för frälsning, en för sin 29-åriga son som inte mår bra fysiskt. Och vi bara ber att han ska bli löst ifrån djävulens grepp i Jesu namn. Han ska bli löst och befriad. Han ska bli frälst för evigheten, Gud. Vi bara står med dig, du som är mamma till den här sonen. Jag tackar dig, Jesus, för att du ser honom och du vet vad han är just nu. Och vi bara tackar dig för att de här bojorna som binder honom, att du får bara hugga av dem i Jesu namn. Jag tackar dig för att han ska bli friställd för att komma i kontakt med dig, Jesus. Att på olika sätt ska ledas, kanske till en församling, eller att han ska vara vaken och nykter. Att han ska få höra ifrån dig, Gud, att han, bönerna ska ge verk. Gud, alla de här bönerna som också hans mamma har bett ska ge verkan in i hans liv i Jesu namn. Samma sak här för Annika, står vi. Vi står med dig, Annika, och du ber för dina barn, för din äldsta sons dotter som är 11 år, och också det finns en hel
ganska långt bönehem här, men jag tackar Jesus att du ser allt det här som är skrivet. Och vi bara står med just nu att alla lögner ska falla till marken, att din sanning ska segra, Fader. Amen. Att du ska ge bra kontakter om det finns en kurator också inblandad. Men jag tackar dig för att du ska använda människor, att de ska få lätta sina hjärtan, men också att du ska sända kristna människor i barnens väg. Och jag tackar dig, Jesus, för att du kommer in i den här familjen, att du kommer in och gör ditt verk, Jesus. Jag tackar dig för att allt mörker får släppa sitt grepp i Jesu namn. Jag tackar dig för att du ska få komma tillbaka till Jesus. Komma tillbaka till Gud. Jag tackar dig, Jesus, att du är med Annika, du hör hennes böner, vi står tillsammans med henne i allt det hon önskar, i allt hon ber för just nu. Jag tackar dig för det, Jesus. Precis. Här är också en bror som behöver frälsning. Att Gud ska vinna denna kamp, att vi ska få ett tacksägelseämne från en familj som tror att Gud kan göra mirakel. Någon av er? Vi ber för den. Halleluja, vi bara lyfter upp Gud, denna bror, Gud Fader. Fader i himlen, Gud, du har en väg för honom, Gud Fader. Tack Gud Fader för att du med din vis, du kan nå fram till honom, Gud Fader. Och det är så att ingen kan bli frälst som inte Fadern drar honom. Så Fader, vi bara ber att du bara drar honom just nu, Herre, i Jesu Kristi namn. Bara kalla på honom, kom i Jesu namn, kom i Jesu namn. Vi bara begär honom, Gud Fader, till frälsning, Gud Herre, i Jesu Kristi namn, Herre. Ori marala brander, slår det, slår. Och vi bara talar till varje hinder att vika sig, att vika i Jesu namn, amen. Åh, halleluja, Fader i himlen, Gud Fader. Vi bara ber om en banad väg att han ska bara komma in i ditt rike, Gud Fader. I Jesu Kristi namn. Och som du bara säger, att du sänder också människor i hans väg, att du påminner honom om saker som du har talat in i hans liv. Och som du har sagt, Gud Fader. I Jesu namn, påminn honom, Gud Fader. I Jesu namn. Och heligande, tala i hans inre. I Jesu namn, om överbevisning, om synd, rättfärdighet och dom. Amen. Tack att du lockar in honom också i ditt rike, Gud Fader, och frälser honom, Herre. Tack, Herre Gud, för att du räddar hans själ, Herre Gud, och drar honom till dig, Fader, i Jesu namn. Amen. Så, och kvällen närmar sig mot sitt slut nu, men det finns vissa bönämnen vi inte har bett för här. Vi står med dig, Magdalena. Vi tackar dig för att det står att för den som älskar Gud samverkar alltid det bästa. Amen. Vi ber ut dig över ditt liv i Jesu namn, att han ska vända det som har varit, kanske har blivit fel, till sitt bästa. I Jesu namn, vi tackar dig för öppna dörrar för Magdalena i Jesu namn, och för Gunilla också. Att alla Guds löften, allt det han har talat till dig, ska gå i uppfyllelse. Upprättelse, helande och frälsning för din familj, för de som är runt omkring dig. Jag tackar dig för det, Jesus. Tack Gud Fader. Har det kommit in någonting mer där som ni kan se också som inte hunnit be, så bara tar vi det väldigt snabbt här nu. Be för att ska lösa så att två personer ska kunna åka på ett kristet läger, de vill komma. Och en dotter Jenny som behöver bli löst från mörker och destruktivitet. Och kristen ska komma tillbaka till tro på Jesus. Vi bara står med just nu i detta. Amen. Jag tackar att du ser de här bönämnena. Jag tackar dig för att du har ett svar. Att du heligande bara kommer just nu in i varje situation. Att du löser de här situationerna. Att du får åka iväg på lägret. Gud, att varje berg får bara sänka sig. Och det får bli till dalar. Att det blir en öppen väg. Jag tackar dig för frälsning, för helande, Jesus. För alla som har tittat den här kvällen. Och Jesus, amen. Du ser varje person, Jesus. Så jag tackar dig också för ett dop i den heliga ande som jag har pratat om den här kvällen. Och rädsla för att släppa in den heliga ande. Få släppa just nu, Jesus. Jag tackar dig för en fullständig öppnad väg. Jag tackar dig för din nåd, din frid. Jag tackar dig, Jesus, för att du ska komma på ett nytt sätt in i varje syndare. Och hur helig ande ska få göra ditt verk. Och att allt som vi har talat också om den här kvällen ska få komma i god jord och bära frukt. Jesu namn. Halleluja. Amen. Tack, amen. Amen. Då vill jag bara tacka er som har varit med här som gäster. Stort tack att ni kom. Tack själv. Tack. Var det jättehärligt att bara samtala med er om det Gud gör. Jag vill också tacka till alla er som har sänt in gåvor den här kvällen. Anna-Lena 100 kronor här och Ingrid 100 kronor som har kommit in här på slutet. Tack. Gud han ser din gåva och vi kan också tillsammans för att bygga Guds rike och fortsätta bara välsigna människor. Om du känner fortfarande att du kanske vill, du har inte gett en gåva men du kanske vill göra det, så kommer det också upp ett nummer här nu på skärmen. Men annars vill jag bara tala ut Guds välsignelse över dig som har tittat den här kvällen. Och vi bara ber och fortsätter be att den heliga ande ska få fylla oss
för att och utrusta oss för den här tiden som ligger framför. Mm. Han har mycket gott för dig och han har mycket gott för mig. Och han vill bara välsigna oss med allt som han har. Jag ber att du ska sova gott den här natten också. Och få bara gå i Guds frid. Så att vi är tillbaka här 19.00 imorgon. Så att då kan du tuna in igen. Men ha det så bra till dess. Hej då.